museum och arkeolog där. Vi arbetar på ett nytt sätt på lärarkiteten nu. Vi försöker vara mer främjande och nå ut med arkeologin och samla all den kunskap som grävs fram, bokstavligen talat, och sprida den så gott det går till alla de som bor ute i landet. Och det här som jag skrev i början på den här seminarieserien, det här är en ny seminarieserie som vi startar på Landsmuseet, där tanken är att vi två gånger per år ungefär så kommer vi att ha sådana här seminarier, en i söderort och en i norrort, där vi försöker samla några bra och intressanta undersökningar som har pågått under de senaste åren. Och det här seminariet är det första i serien söderort. Och jag vill tacka Haninge kommun för att vi får vara här och att de vill samarbeta med oss för att vi ska kunna ha det här seminariet. Jag vill tacka alla, som sagt, alla ni som har kommit hit och kommer att lyssna. Och inte minst vill jag tacka alla föreläsare som kom hit idag och kommer att berätta om de intressanta undersökningar som de har gjort. Och vi kommer att börja med Robert Mikell. Vi kommer att prata om säljjägare för 10 000 år sedan. Och vi kommer att köra ungefär 30 minuter per föredrag. Och vi kan kanske ha tid med ett par kortare frågor efter varje föredrag. Men sen har vi fått lova att vi får stanna lite längre här i rummet, eller här i lokalerna. Så att om vi, när Fredrik, när jag sista föreläsning är klar och vi har lite mer tid och ork, så kan vi vara kvar lite grann och ställa lite mer frågor och kanske till med en liten diskussion. Så, jag lämnar över till Roger. Finns det en pekpinne? Ja, det var en laserpetsare. Ja, en jätteliten prick. Ja. Det är egentligen ett föredrag tillsammans med Mattias Pettersson. Han står här. Illustratör och forskare och fågelskådare och möjligt däremellan, trubadur. Ja, hur hoppar man? Ja, okej. Okay. Det blir en konstpaus en stund här. Men vi har inventerat jättemycket stenålder på Södertörn på vår lediga lördag och sköna söndag. För att det är så himla kul och spännande. Arkeologi är ett äventyr. Nyfikenhet att vara ute. Och ibland får man betalt. Och det är ute på uppdragsarkeologi. Så det vi pratar om idag är både frivillig forskning och sånt vi har fått betalt för ibland. Ibland på uppdrag av länsstyrelsen. Ibland har vi sökt pengar, fått pengar och sen när vi inte får det och vi har alldeles för mycket byrar i benen, då sticker vi ut och letar ändå. Man kan inte vänta. Nu ska vi se. Säljägare för 10 000 år sedan skulle vi ha dem. Och egentligen stenålder i Haninge på Södertörn i huvudtaget, i stort. Bor man med den? Nej. Hur hoppar man? Tekniskt med sig. Får jag stå här och gömma mig bakom talarstolen? Ja, men här, du ser ju också, jag behöver peka så. Jag får ta peka. Annars så behöver jag inte stå och... Händer det något? Nej. Jo. Men inte på min skärm. Där, man måste sätta den där. Förvirrat. Jag går fram lite så att jag ser samtidigt som jag tittar på den. Nu går alla slammen ut här. Ja.
sedan för 10 000 år sedan. Det är 400 generationer sedan. Jättelångt tidsavsnitt. Och där kan man sätta lite perspektiv. Nej, jag ser fortfarande. Jag måste kolla så här. Det är 400 generationer. Ja. Och vi ska prata om Jägersnålen, som är den här perioden därifrån till dit. Och vår andra föredrag, då kommer Lars och de prata lite om stenålder där och sen om stenålder här. Och forskaren kommer prata om gropkeramik här. Och sen kommer Ribby och Åbrunna här borta och Skarplöt och hela här runt Haninge. Och vikingarna, det är ju bara där. Och Gustav Vasa och all historia som vi egentligen pratar om, det är här. Och, så är det och sen är det slut där, det fortsätter de på tid ut. Mm. Hur vet du någonting om dessa avlägsna tider? Egentligen ingenting i början. Men det var bönderna som hittade en massa stenyxor när de plöjde. Och mängder av yxor. På Södertörn finns det tusentals. Och då trodde man att det var först atmosfäriska fenomen. Det var blixtnedslag som blev materialiserade i marken. Det heter Oskvig, Torsvig. För att det var, man trodde att det var gud och tors blixtrar som var förstenade i backen i formen av en yxa. Och då tar man den här yxan, eftersom blixten inte slår ner två gånger på samma ställe. Då lägger man den i husgrunder och i åkrar också. Så en yxa kan hitta en åker kan ju hitta någon annan åker och lagd för att skydda och främja växtligheten i den åkern. Så det finns lite felkällor i fyllspridningarna av stenyxor. Och här är en annan, Tor, Hårdoksvalk och Tumba, försöker tema Tor. Och Torshammare och Tor var ju jättepopulära på vikingatiden. Och de här åskriggarna är liksom ekor, det här. Ett av de vanligaste ortsnamnen, Torslunda, Torsvik. Vi har Torsberget i Solunda, Torsnäs i Haninge skärgård. Vi har Torfast, Torgöt på rymdstenar här, Vika Maxi. Ett av de vanligaste namnen, 25% på Island hette Tor på vikingatiden i någon form. Torbjörn, Torfas, Tormund. Yes. Och då kom man på för 100 år sedan att de här stenyxorna var ju inga åsknedslag. Utan var ju primitiva stenverktyg från avlägsna tider. Och sen var det en som hette Arthur Holländer i Uppland, Uppsala universitet, som började fördela de här över nivå över havet. Och då ser man 50 meter över havet, 25 och dagens havsnivå. Då ligger de här yxorna mest högst upp. Och de här med borrade skaftåsyxor, de ligger långt ner. Då kunde han lite elegant datera yxorna utifrån höjden över havet. Och förstod att de där var riktigt gamla, och de är yngre. Sen har det där bekräftats under arkeologins resa sedan dess. Och det här ska man ta fasta på, att boplatserna är strandbundna. Och då för 100 år sedan upptäckte man istiden, man upptäckte landböjningen. Det var inte Linnés vattenminskning efter syndafloden, att vattnet togs undan. Utan det var landet som steg upp. Och det ser bevis för det, det är ju Klapperstens femte havet och svallat ut. Höga kusten Ångermanland, världens högsta stränder ovanför nuvarande vatten, 280 meter tror jag. Här är vi på Gotland, ett fiskeläge. Och där kan vi ta med oss hur den ligger liksom runt hörnet, inne, lite mer skyddat här. Den riktiga vinden är nog härifrån, för det här är helt utspolat. Så kommer in runt hörnet och kan gå i land. Det kommer vi se mer av ifrån här. 8000 år sedan såg Södertörn ut så här. Och det här är en liten vag. Ja, Erik Nilsson, aktiv i Haninge hembygdsgille, folkskolelärare i Västra Haninge. Jobbade med Ivar Snell och andra, de var här på spåret. Med Stef Florin, kvartärgång, tidigt. Men bara, de gick aldrig inventera. De tittade bara på de här samlingarna som bönderna tog upp i sina sandiga åkrar. De tog inte det där sista klivet för att gå ut i terrängen och leta. Och då var kunskapsläget 1990 när jag och Mattias började tillsammans med Dag Hammar och några andra. Det är yxor i sandiga åkrar. Arkeologiska undersökningar under 80-talet bland annat i Tullinge, Riksten, det som mittemot där Lasse kommer att prata om snart. Grönningebanan, jättemycket fynd.
Och det vanligaste fyllet är kvarts. Och kvarts vågar man inte riktigt tro på. Man kan tro att det var magiskt medel, att det var skrot. En del var liksom, det var magiskt medel till krukorna, till boplatsen som lite längre ner i backen. Man förstod inte att det var en boplats som var 2000 år äldre. Inga namn. Men så var kunskapsläget då. Men då sprutade upp en kvarts på Grödingebanan på 80-talet. Och då började vi lära oss det där anonyma materialet. Och det hette i början att man inte skulle spara på bikudd, raviolkudd i formade avslag. Och det är liksom helt fel benämning, för det visar sig att den vanligaste artefakten nästan är bipolära kärnor. En mycket effektiv teknik för att få många tunna äggar ur ett givet stycke kvarts. Ja, sen så ut 1990, och här är en massa boplatser på västra Södertörn. Och här gick två killar från Södertälje, Kjell och vad de hette, och sen Gunnar och Kenneth. Och sen Gunnar är med oss här idag. Han har hittat över 1000 yxor och mängder med boplatser. Och det här är Ivar Snells gamla boplatser i Sorunda, Marsta, och så upp här vid Fagersjö. Och genom Sorunda, Grödinge. Och här borta bor vi. Och vi undrade liksom, varför har de så mycket yxor och vi i Haninge och Tyresö har det så himla lite. Det kan inte stämma. Det är ju för att det visar sig att de här sandiga åkrarna är ju mest på hög höjd på västra delen av Södertörn. Så de torparna som hittade yxorna, det var ju inte för att de letade yxor, utan för att den lämpliga potatisåkern låg på stenålders forna stränder. Medan våra nivåer på östra halvan här, det är ju mest hällmark, skog och myr, Tyresta, Hanleden. Och det är inga torp där inne. Och ligger de i torp, ligger de i en dal som ligger för lågt liksom. Och sen kanske det inte fanns någon, vi hade ju tjej Erik Nilsson, vi har ju fynd här i tingshuset från Haninge stenyxor. Men det är ju ingen som registrerar dem. Och tittar du på Sveriges nationalatlas så framstår Södertörn som en vit fläck från 90-talet. Men det är för att våra fynd liksom kommer inte med i databaserna, men vi är på väg att göra det. Men då börjar vi inventera. I den här vita fläcken på kartan finns det stenålder här. Det var ju en skärgård. Det måste ju vara en, tänkte vi då. Och vi har sprungit mycket i Haninges skärgård. Och det var det. Det var jättemycket. Vi är nästan mer än på västra sidan. Och så där såg det ut för ett tag sedan. Nu har ju alla de här staplarna ökat med antal boplatser. Alla letar kvarts idag. Som vi började 1990 med. Ut i skogen, titta efter forna stränder. Där ligger boplatserna. I vårt område. Till 99%. Så här ser materialet ut. Det finns mängder, går inte att missa. Och sen när vi verkligen fick ett facit på hur det var. Då var när Tyresö nationalpark brann 99. Då tog man bort all förna, all torv. Det brann ner till vistiden, om man säger så. Och så regnade det på det, så var marken helt sotsvart. Och så låg det vit kvarts på det där. Så jag och Mattias gick kors och tvärs systematiskt i bröten där. Och här är ruten lite samma som Dag Hammar också. En känd arkeolog, duktig. Och Matte. Och så är det brötar, och så ligger boplatserna nere i här. De forna stränderna i skogen. Och här är ett urval av boplatserna i brandområdet. Eller allihopa är det. Hur ska man förklara stora mängder fyndplatser med stenåldrar? Det är ett mobilt levnadssätt. Man rör sig i skärgård. Det är en skärgård, det är båtar, det är skyddade stränder. Landhöjningen gör att det blir ständigt nya hamnlägen som man flyttar till. Så barnbarnen bor några meter längre ner i landskapet. Och här är skärgårdslandskapet på väg upp. Ett splittavslandskap. Handen ligger väl här. Här blir det. Någonstans där. Och så här rör sig boplatsen neråt. Jag följer stranden. Och då blir det många lägen i skogen. Och här är ett exempel från Tyresta. Landhöjningen fortskrider. Boplatserna följer nivån. Och det är ju storskogen idag.
Men du ska tänka dig sätt i ett skärgårdslandskap. Där är hällmarkerna högst upp. Och så är trippet. Facit finns där ute. Så tar man med sig att ha en dubbelproduktion på övningen. Det är lätt att hitta boplatsen själv när du går. Ja, det här är från våra inventeringar i skärgården. Vi har jagat gropkörvik i Stockholms södra skärgård och hittat ute på övningen. Vi hittar tomtningar och fiskelägen. Så vi har ett inventeringsbegrepp, ett grepp som tar oss från Tornberget 111 meter av havet och ut till Huvudskär. Vi hittar ju strandbundna aktiviteter från alla perioder. Bor man på sån här strand ute i skärgården? Nej. Här blir man inblåst, här fastnar man. Här går det inte var. Ska man komma i ur kanoten, man slår sig, man struttar omkull. Man söker upp sån här vägen. Och här är jag och Jonas ute med våra kajaker. Och här i Horsfjärden, alldeles utanför aningen. Det är stora björnen, eller björn någonting, mot muskelsidan. Ett perfekt mesolitiskt läge i skogen. Det är bara att ta med sig det här ut. Och så ligger, och här ligger det svallad kvart. Och så ligger kvarten precis bakom här. Och sen har man tältet lite högre upp. Så som man själv agerar och lägger sina grejer, så ligger liksom slipstenarna, yxetillverkningen, kvartsbitarna. Så finns det städade ytor där man inte skräpar ner. Så man, är man på sådana städer på plats, så känner man liksom igen sig själv. Här är Mattias illustrationer till vägen till informationsskylten vi har gjort. Och sen för 8000 år sedan, bland alla de här trilldyxtid, bland alla tusentals yxor, då är det fullt med stora boplatser inne med alla yxorna och kvartsen. Så ute på gården och muske så är det fullt med sådana här kvartsboplatser på utskären. Och det är precis som i modern tid. Men de första pionjärerna ska vi ta till på 80 meter i hagleden. Ovanför är det tomt. Vi har jagat extra där för att liksom hitta den äldsta. Det är lite coolt att hitta den äldsta. Sen, och det, men det här blir ju liksom att vi verkligen ska kunna veta att just den där är äldst. Det finns några stöda lite precis över här. Det är någon sån här makejan som kom ut. Typ. Så där, den 10 000 år gamla skärgården. Tar vi bort allting så ser vi Tyresta arkipelagen. Och det är 12 mil in till fastlandet. Och hela Sörmland är liksom en lång pir ut. Och vi har varit och sprungit i de här skogarna också. Och här och där och där. Ja. Och så här var läget ungefär i Jämsulussjön. En sötvattensmältsjö. Det är fullt med stenålder längs norska kusten och hit ner och så på den här sidan. Så de är inte ensamma. Där är vi. Ja, sen har vi ett forskningsprojekt i det här inventeringsprojektet. Då var det ett problem. Vi hade ju bara strandlinjedatering. Hittade ju inget daterbart där uppe på de höga nivåerna. Det fanns det på 45 och 50, om vi säger så, som 8000 och gammalt och 7000. Då behöver vi ut och jaga och borra i mossar. För nu kommer förfinade C4-metoder. Då kan man datera små bitar. Till exempel, då borrar vi mossarna. Och här är lagerföljden i en mossa. Ishavsgruset. Ishavsledan. Och så sjö och så övergår det till kärr. Och det är gränsen man ska datera. Och så är det välbevarat. Här är gamla löv. Vi tar små barrstrån, kottar, täckvinge till skalbagge. En skalbagge är perfekt att lägga täckvingen. Den är bara en sommar gammal. Felmarginalen är liten. Och det går att datera idag i Uppsala. Och där kommer vår datering. Och det är knappt 10 000 år sedan. Det blir jättesnyggt. Tripp, trapp, trull. Och då ska vi till Tyres där. Och då tänkte vi som så att eftersom skärgården i historisk tid har man varit på utskären. Det är där strömningen är och det är där sälen ligger på havsisarna. Då borde de ha gjort likadant.
Så det gick upp på de högsta topparna längst ut. Och det har ju lönat sig. Så här såg Tyrus ut för 9800 år sedan. Bara några högsta skär. Här är urskogsslingan, går förbi där. Här är Stensjön. Fornborgsberget här. Och här är platsen med fylld. Så här skärgården sett ut. För att vara igen. Här ser Stockholms ytterhåll. Topp 85 har en sån här tomtning på sig. Ungefär vart ett sånt här stort skär. Som Norsten eller hur det här är utbeslut. Här har vi gjort en utgrävning. Här har vi hittat en tomtning och sen tältring. Bra Hamnvik, Utsiktsberg. De här tre grejerna brukar gå ihop. Skyddat hamnläge, någonstans att gå in en strand och så ett högt berg tittar utifrån. Jättevanligt. Och så ser fiskelägen ut idag. Landsort, Riksten, Norsten, Nassa, allt vad det heter. Här är tomtningen, en stenstädad yta på brandområdet. Där gick vattenlinjen. Här är tomtningen uppifrån. Sitter jag och gräver. Och där har hyddan varit. Och de är oerhört lika de här. De är byggda mot ett större stenblock eller en klippa i bakgrunden. Och så är det en stenmur och så ett städat golv. Så ser det tomtiga ut typ på Landsort eller Huvudskär. Hela svenska kusten och även Norge har man sådana. Och i Norge har man också sådana tomtningar som är lika gamla som våra. Här sitter vi och gräver och vi har finbesök. Kenneth Irestam och sen Gunnar Broström. Här ligger tomtningen på topp 85 på vintern när vi åkte ut. Så har den varit. Som de var här på vårvintern och jagade säl. Det är mycket väldigt gammalt så här. Och då måste de ha gjort tomtningen på sommarhalvåret. Det blir en tjäl och snö liksom. Det kan vara stor snödriva över hela den här viken. Så de har ju gjort investeringar. Det är i sig Stockholms äldsta arkitektur, om man säger så. Liten stenrygg. Men faktiskt, den är en anläggning. Grävde vi 50-50 rutor. Städade upp, mätte in, noggrant. Clean and sharp. Ritade profiler, ritade planritningar. Gjorde en kryssprofil. Så här mycket kvarts är det en ruta som är 50-50, 5 cm djup, kommer det nog mer exempel här, just det. Och det är oerhört rikt och det påminner om sådana här motsvarande platser i Norge som ligger längst ut. Med mycket redskap i upp. Exempel på kvarts. Spetsar, retuscherade. Här kommer Michel Gunnard som ska prata. Också en stenålders nörd. Han har fler kvartsbitar av olika slag som är formgivna på ett annat sätt. De funkar som knivar. Och här är någon sorts slakt på gång. Och vi hittade ju brända ben. Det var så himla svårt att ta på ett daterbart material. Men på topp 85 hittade vi både ben och spektrum. Hej Lasse, Lars Sundström som också ska prata, stenålderskillen. Hela vägen från Uppsala kommer de. Här skallfragment av gråsäl. Och så har vi en liten, här är hyddan. Mitt i så finns det en här, utanför finns det en sopgrop. I här den finns det bränt sälspäck. På norska kallas det för späckbetong. Man kan säga stekskorpa, så förstår ni vad det är. Daterar man det. Det är så här marina fetter, aminosyror och sånt där. Och här gör eskimoer eller inuiter eldar med späck och fett. Det blir så små talglampor. Och brinner och så blir det där. Och det låg så där i hyddan. Här är väggarna, så ligger den mitt i. Här den.
Och där får plats en liten tält för 2-3 personer. Speciell säljägare. Inte 2 från Arlanda. Det ser ut som. Men de har rest långt i alla fall. Sen är det här Hatch. Björk Hatch. Det är Fornfjäns klister. Fanns också där i. Och det har man ju gjort så här fina spetsar av. Så allt det här som ser ut som skrot. Delar av det här är ju använt på riktigt, retuscherat, fixat och med slitspårsanalys under mikroskop kan man se vad materialet används till. Skärande, skrapande, trä, horn, kött och annat. Och dateringarna på de här ligger här. Och lite den marina reservoareffekten borttagen. Så det är knappt 10 000. Och det är ett marint smörgåsbord som kommer upp ur havet. Det är därför man är så här 12 liter fastlandet drygt. Och sälen samlas på de här uteskären. På de här harstenarna, huvudskär och andra kända säljägarställen. Och så här har det sett ut. Så här ser det ut idag. Det var ännu bättre då. Eller värre. Om man är yrkesfiskare idag tycker man inte att det är något kul. Och den här utsiktspunkten låg i bra gömde sig bakom den här klippan. Då kan sälarna ha legat här och på öarna runt. Så här är man ju special liksom. Men det är här inne där det finns så himla mycket kvartsbokatser och stora. Så de pendlar så här från Hemsö till Utskär om man säger så. Och så är den där. Och så är det fynd här inne i fastlandet. Jättemycket marinarkeologi på västkusten. Och så är det en utblick på hela. Ja, vi kan... Förut visste vi ingenting. Man trodde stenyxorna var torsviggar. Vi hade ingen koll. Men nu har vi koll på hela det mesolitiska kulturlandskapet. Att det är en skärgård. Den är där under 4000 år och den kan delas in i 3 faser. Den äldsta pionjärfasen, stenteknologi som gör spån, eldning med fett, inga skärmsten, skinnbåtar, inga yxor på de här nivåerna. Och så de 2 andra nivåerna. Den här ser kvartsen ganska lika ut. Jättemycket skärmsten, särskilt på slutet. Stora kokgropar med säl och sånt. Den här vanliga bipolära och plattformstekniken. Det finns boplatser typ i Handen från den här tiden. Det är vid bussterminalen där borta och vid höghusen åt det hållet. Och sen det sista här, det är borta vid jordbruksindustriområdet så. Och nere i Arby, Bergs industriområdet. Och det, då får stenåldern en annan karaktär igen. Så liksom 3 faser. Och det var allt jag hade att säga. Och det är de som har hjälpt oss. Och de som har sponsrat oss med pengar. Frågor på detta? Har vi någon spontan fråga? Det var glasklart. Det var landtunga där mellan Norge. Eller Danmark, Sverige där va? Ja, tidigt. Ja. Och övertecknade ett tag också. Ja, men det var därför det var insjö. Ja, vattnet har höjt sig med 100 meter. Där nere? Ja, och jordskorpan hos oss har varit nedtryckt en bra bit. Var exakt var boplatsen vi nere vid bussterminalen? Var du där? Ja, det... En skjuten har lyckats till stelyxor. Det finns en anteckning i Riksantikvarieämbetet om att den här H-hytten har hittat en yxa vid den här bilparkeringen. Efter när jag den. Och hittar man en stenyxa på en sandås vid Sund, då är det toppen på isberget. För erfarenheten säger oss att då var det kanske 100 yxor här.
och kokgropar och allting. Men det var ju, han ju grämmas bort. Och vi hittade spridda nedslag av kvarts. Mattias har ju någon fin lokal vid sista höghuset innan pendeltåget i slänten där. Det är bara en liten rest som återstår. Och så finns det en yxa från bussterminalen där borta. Dit nu. Och så är det kvarts neråt på den där vägen. Och så är det kvarts nedslag hela vägen till Jordbro, hela vägen till Västerhaninge. Så det, den finns där. Från 0 till 100 skulle man kunna säga att det heter. Nu kommer Michel Gunnard och Lars Sundström. Jag är ju med en fråga till, för vi måste ändå fixa tekniken. De här boplatserna, bodde de permanent längre in då? Så åkte de till skärgården eller bodde de permanent någon annanstans? Eller bodde de inte permanent överhuvudtaget? Det är så här mycket, det är för 8000 år sedan och 9000 år sedan. Då tror jag att man bor permanent i Hanöden. Ja. För det finns ingen anledning att flytta på sig. Mm. Det är bara lokala bergarter. Skulle man flytta till någonstans långt bort från, skulle man få mer andra sten med sig. Ja. Mm. Ja, rena flytta. Ja, så, nej, jag tror att man bor permanent. Det finns ingen anledning. Det ser lika fullt ut längs hela kusten. Det är lika mycket tillväxt som den hembygdsföreningen. Som det är hos oss. Liksom, om man är i Mr. Hult eller Blekinge eller uppe i Ånge. Man har så här knäckfullt med folk. Precis som man, vem som upptäcktsresan kommer till USA. Det är fullt med indianer överallt. Australien är fullt med folk. Det är ju aldrig tomt. Ja. Ja, tack så mycket. Applåd till. Vi fortsätter med stenålen. Jag heter Lars Sundström och jag är Michel Gunnard och vi jobbar på en firma som heter Societas Archaeologica Uppsalensis, som är egentligen en gammal stiftelse som ombildades. Den tillhörde institutionen för arkeologi, men den ombildades på 90-talet och blev en grävande institution eller grävande företag. Men vi gräver som en stiftelse och vi gör ett överskott och det överskottet delas ut som forskningspengar. Så funkar det med oss. Vi grävde i somras i Riksten. Vi ska få se en karta sen vad det är. Det är ett gammalt flygfält. Men jag tänkte att jag skulle börja prata om tid. Och det vi undersökte var i två faser. En fas som är ungefär 8000 år gammal då. Och en som är 4000 år gammal. Syns det kanske inte så tydligt. De ligger ju där efter en tidsskala där. Så den här äldre fasen då som är 8000 år gammal, den är ju, då handlar det om rörliga jägare och samlare. Inom jordbruk introduceras. Och sen ser ni, går det 4000 år. Sen är människor där än en gång. 2000 före Kristus, då har man varit jordbrukare i 2000 år. Och sen så efter det så går det 4000 år till och då är vi framme idag. Så att det, hoppet emellan där, de där två stenårspåsarna, är lika mycket tid emellan dem som till oss, till de här neolitiska. För 2000 år sedan, det är 4000 år emellan dem. Och då tänker man så här, jäklar vad lång tid det är. 4000 år, det är ju svårt att föreställa sig. Och det är väldigt abstrakt. Och då vet jag min gamla professor, han sa någon gång när jag började som arkeolog, att man kan tänka i tre generationers perspektiv. Min morfar är född 1912.
Och det är drygt 100 år sedan då. Och jag, han är ju död nu då, men jag pratade ju en del med han när jag var liten. Och den tidsrymden kan vi, har vi alla inom oss, kan man säga. Att man, 100 år, det är inte så fasigt länge. Och 4000 år sedan är bara 40 sådana hopp. Tre generations hopp. Så egentligen är det inte så jättelänge sedan. Och varför det är intressant då? Jo, tänkte jag ville bara tala om det för er. Att vad händer med oss på 4000 år? Alltså 40 sådana här hopp. Och det händer ju naturligtvis ingenting med oss som människor. Så den där bilden är ju lite missvisande. Einstein fanns ju 4000 år sedan också, naturligtvis. Det är bara det att vi är så många människor, så att han dyker väl upp oftare nu än han gjorde då. Men, så att, och det tänkte jag att, det vill jag tala om för er nu som inte är vana att flerårsmänniskan, det är vi som är ute i skogen. Faktiskt. Så att, och ofta tänker vi på stenårsmänniskan som en väldigt primitiv figur som håller på med små stenar som Roger visade. Men det, man ska ha i åtanke att det vi hittar är ju skräpet. Det är ju avfallet, allt det de lämnar efter sig. Och stenårsmänniskan hade inte ett jättestort överfäll, de hade det de behövde. Så avfallshögarna och skräpet. Som vi som bara köper nytt hela tiden och inte reparerar. Utan de sveter ut naturligtvis allting. Så att när vi ska göra rekonstruktioner av stenåldern eller någonting. Då gör vi det oftast alldeles för primitivt. För att ge det någon sorts exotisk förflutenhet. När vi, allting är väldigt annorlunda. Jag tror nog att ska vi rekonstruera stenåldern ska vi nog göra vårt bästa. Om man tittar på den här. Där. Så ser ni att när man var i riksdagen sista gången under stenåldern, då hade ju pyramiderna funnits i 1000 år. De äldsta. Så att stenåldersmänniskan kunde göra grejer. Så tänkte jag att när man pratar med allmänheten eller när de kommer och besöker oss på grävningar, så brukar man stenåldern uppfattas som att det ska finnas djup nere i backen. Och här har vi en vanlig fått solprofil. Så här ser det ut i vanlig gran och tallskog. Då har man mossa och sen är det ett vitt lager här. Då har urlakningslager och sen är anrikningslager, kallar geologerna. Det innebär det här, de här färgerna som jorden har fått här, det är en kemisk process. Det är en potsolisering heter det, och det handlar om surjordar, hur de fungerar, och de urlakar marken. Men stenårsmänniskan gick omkring här uppe, ovanför det här vita. För det har inte tillkommit någon sand, det har inte regnat sand eller någonting sånt där här. Så stenåldern ligger väldigt ytligt. Det finns en massa problem, men inte alltid. Ibland så finns det sådana här, jag har grävt en plats. Som var översandad med en meter med sand. Låg vid kusten i Norge. Och det var en tsunami som hade spolat upp där. Troligtvis. Men platserna. Nu har jag nyss sagt att det är inte så långt länge sedan egentligen. Om vi tittar på människans historia och evolution eller utveckling. Så är det alldeles nyligen. Men när det gäller att saker ligger i backen. Då är det 4000 år. Det har hänt fruktansvärt mycket på våra stenåldersplatser. Och en daggmask, man tänker en daggmask, jag har inte så mycket, men en daggmask är lite en daggmask. Men daggmaskar på en hektar jord, mark, stor mark, den transporterar mellan 10 och 50 ton jord på ett år. Så bara maskarna gör en massa med vår mark eller vår. Sen har vi, det har ju sått träd på platsen i 4000 år. Det är djur som gräver i den här. Det är frost. Frost flyttar fynd långa sträckor bara på något år. Det har gjort sig experiment med det. Om man lägger ut fynd så här på backen och så täcker man över det där så får marken tina.
frysa och tina i några år. Då, en del av de där fynden hittar man inte igen. Och sen finns det ju en rad erosionsprocesser och sånt där som kan förändra. Vad jag vill ha sagt med det är att hålla på med arkeologi handlar också om att försöka vara naturvetare på det sättet. Vi måste förstå hur naturen fungerar för att förstå våra slamplatser. Men vad vi kan utgå ifrån är att fynden ligger inte normalt sett. Eller där de en gång har blivit deponerade. De har flyttats av alla de här processerna, inte bara människan. Ja. Vidare. Ja, någonting annat som jag tycker är intressant. Nu är jag här och ska prata om hur det var förr på något sätt. För er. Och det är en besvärlig verksamhet faktiskt. För att använda sig av historien, det är också att hålla på med politik. Om vi ska berätta en fullödig historia om hur det var förr, då blir det väldigt färgat av min personliga syn på vårt samhälle idag. Vad det som har lett det här? Det är ju samma sak som man ska berätta en science fiction historia. Då drar man ju ut. Då äger ju helt plötsligt företagen eller någonting sånt där. Polisen eller någonting. Ni vet. Och man kan säga det att alla såna här karismatiska rörelser på något sätt, om det är religion eller någon sorts. Adolf Hitler i Mein Kampf, hela första delen handlar om historien, raserna, hur historien präglas av rasernas kamp. Marx och Engels i sitt kommunistiska manifest pratar om klasskampen som någonting som börjar sin historia i det feodala samhället. Därför historien ger oss den här kraften, den ger oss den här övertygelsen som kan ställa till väldiga problem. Övertygade människor är problematiska. Anders Behring Breivik hade absolut inte klarat av att göra det han gjorde om han inte hade ägnat alla de här åren åt att sätta ihop sitt hopklistrade manifest eller någonting. För det gav han den här övertygelsen om att jag har rätt. Och det är de som håller på med sånt här som begår de värsta brotten. De som tycker att de har historien i ryggen. Bibeln är ju bara historia också. Den pratar ju bara om hur det var förr när den skrevs. Och vi använder ju aktivt historien idag. Det där är ju inte Grekland, fast det är ett grekiskt tempel. Den vill man hitta för importanska trädgården i Uppsala. Men det har ett budskap då, som man vill förmedla. Och det budskapet är också politik på något sätt. Och jag ville bara tala om det innan vi börjar berätta vår historia om riksdagen. Vill du ta över? Kan börja. Ja, riksdagen ligger ju Stockholm, den lilla pluppen där. Den där. Och här låg det ett flygfält tidigare. Och det som händer på den här platsen är att de ska bygga bostäder. Du avbryter mig om det är något. Ja, men jag tror att det du säger ja. Stämmer. Här är en småhusbebyggelse som ska expandera ut på de här ytorna. Och här är vårt grävfält då. Vi grävde mellan juni och oktober. I och med att det var ett militärt område så fick vi oväntade fynd av handgranater som rullade fram när vi anade av. Så fick vi avbryta grävningen, för det var ett arbetsmiljöproblem. Vi grävde sammanlagt 16 000 kvadratmeter. Det ligger 58 till 50 meter över havet, vilket är intressant då. Undersökningen innan vi kom dit, de hade ju bara sett de här höjderna och så hade man hittat lite stenarsfynd. Och då gör vi som här, den enklaste antagelsen det är ju att det här området har varit bebott under den tid då det här låg vid havet. För så är det oftast. Och där fick man den här initialt bedömd som mesolitiska boplatsen. Ja, här är ju registrerade fornlämningar. Det är de två vi undersökte. Det är inte så, kanske inte så intressant här. Man kan... Nej.
Nej. Nej, det tar det. Ja, här som arkeologer har man det bra. Här lagar vi lunch. Ja, det är jättebra. Etableringar, inte alltid det sådär. Bra. Lite förenklat kan man säga att på den här ytan då, det som vi kommer att gå igenom nu med lite snabbt, det är att vi hade ett område här, jag hade hittat avfall från produktion av yxor. Vi ska titta på, och det är från mesolitisk tid alltså. Och där har vi fått C14-datering, så där är vi klara med dateringen faktiskt. Och de är ju då 8000 år gamla. Här har vi en boplatsyta som vi tror är senolitisk, alltså från tiden för 4000 år sedan. Och vi ska visa lite av det materialet. Här uppe hade vi märkliga formationer. Det här är ett svallsandsområde. I allt det här, den här sanden som ligger här ytligt, den är ursvallad från isälvslagen som ligger liksom högre upp åt det här hållet. Den är en sluttning neröver så här. Och varför det är intressant, det är därför att den här ursvallningen, den spolar bara med den finkorniga sanden, liksom, den fina sanden neröver. Men på den här gitarrutningen på den här, kan visa lite bilder, så låg det massor med stenar av den här storleken. Packade ju. Och vi trodde att det var gravar. Och vi trodde att det kan vara gravar. Här uppe hade vi en till skärstenspackning. Nu tar jag ner. Som sagt, det var en, vi hittade massor med rester av. Som arkeolog måste man känna till naturen, men man måste också känna till den sentida historien. Och det här är då en mängd, det är en skjutbana, där har vi en skjutbana, här har vi en skjutbana. Del av en gräslandningsbana såg vi här nere. Så alla de här grejerna ni ser här, rött och här, någon torn hade stått här uppe. Så vi vill bara visa att i väldigt sen tid, från 50-talet och framåt, så har man gjort väldigt stora markingrepp här som har med flygplatsen att göra. Och det har ju också förvanskat bilden. Kan du ta det nu? Jag tror det. Det var ju väldigt få ytor överhuvudtaget som var sådär väldigt klart och tydligt. Och opåverkade av den här militära aktiviteten. Ändå. Ja, det där är liksom en bild av hur vi valde att dela upp de olika små ytorna som vi undersökte mer. Så det är olika delområden, men det var inte så noga. Eller hur? Eller har du? Nej. Det där här nu, om ni kommer ihåg det, Lasse visar en bild på en yta längst ner mot bebyggelsen, så hade vi hittat rester efter vad vi uppfattar som en yxproduktion. Och där försökte vi gräva ganska noga. Det här hade upptäckts redan på förundersökningen, men vi hade liksom ingen riktig koll på dateringen. Då antog vi naturligtvis att den var mesolitisk. Något som är intressant här, ni ser, vi gräver ju rutor. Ni inte känner till det, men det går till så att vi gräver rutor som är en halv och en halv meter. Systematiskt, ni ser de här fyrkanterna. Det är våra grävenheter. Och så skottar vi upp den sanden, så står vi och sållar så där uppe med vatten. Och sen så registrerar vi de fynden som man hittar i en sån här ruta för sig då. Så det här är ju då mängden grönsten i antal. Så den mörkast gröna, den innehåller mer än 50. Jag ser inte vad det står. Ja, det är olika intervall, jämna intervall med olika mängder. Då. Så då kan man ju se att vi har ett centralområde där med väldigt mycket grönsten. Och den här är ju intressant också, för det är röd porfyr, står det där. Och det är från knackredskap. De har haft en sten för att slå på grönstenen, och det är grönt och fint. Vi ska visa bilder på. Och då har det lossnat lite. Och det där är ju intressant för oss, för då kan vi kan ju titta på vart har vi mycket avfall och vart har man faktiskt suttit och slagit, så kan vi jämföra de här bilderna. Och så kan man jämföra med experimentella studier då, och se mer i detalj rekonstruera det där. Förlåt. Ja, ta lugnt. En sån här grönstensproduktion, det var ju det som Roger pratade om
kommer mycket efter den här tidiga pionjärfasen där man inte verkar tillverka yxor. Och vad som är typiskt för det här området också är just att det finns en hel del röd porfyr på de här platserna, och det är just från det vi kallar för knackstenar, från hur vi, när man sönderdelar den här grönstenen för att forma till yxor. Så här har vi en, det här är en jättebra plats på att kunna gå, som vi ska gå vidare med och studera mesolitisk grönstensproduktion faktiskt. Och så där kan de här resterna som vi gräver upp från de här enskilda rutorna se ut. Det här är avslag. Större och mindre avslag, allt från stora avslag från kanske början på tillverkningsprocessen, när man har en större bit så blir det grövre avslag, och ju längre in man kommer i produktionen, ju mer man börjar forma till den önskade formen, desto mindre sådana här avslag blir det. Och det här överst, det är just den här röda porfyren från, jag kan säga att det kollapsade knackstenen. Den är så seg, den här grönstenen, när man bearbetar den, så att knackstenarna efter upprepad användning och tillslagning, så till slut så spricker de och går sönder och det blir delar av det. Och man kan missta det för att det är medvetna avslag, men ju mer man tittar på det, desto mer förstår man att det är spruckna knackstenar. Det mesta alla fall. Och sen här till, vad blir det? Höger. Så är två av de finaste exemplaren på yxor som vi faktiskt hittade på den här platsen. Och vi vet inte riktigt varför de ligger kvar där. För de är ju, som vi uppfattar det, fullt funktionsdugliga. Ja. Och det här är ytterligare exempel på yxor. Så man tittar på skalan här, det är 5 cm. Det är inga, en del av dem är inte stora. Det är från små miniatyryxor till lite större mejsar. Ja, här då i tabellform vad vi hittar inom den där ytan. Uppåt en 5000 avslag, ja, 22 kilo, det säger inte så mycket, men det är rätt mycket ändå. Och tillsammans med den här grönstenen så påträffar vi också oerhört mycket hasselnötsskal, vilket vi tyckte var ganska ovanligt. Det var närmare 650 hasselnötsskal inom den där lilla ytan, nästan ett halvt hektar. Ett sånt där litet skal väger ju typ ingenting. Och då blev vi lite misstänksamma först när det kom så mycket, att det här måste ju tillhöra någon nyare process. För det har vi ju åkat ut förut, att man daterar sådana här hasselnötsskal som vi uppfattar oftast att när vi hittar det, så är det spår efter att man har samlat in hasselnötsskal och rostat dem och ätit dem. Men väldigt ofta så blir det fel, speciellt om man hittar så här mycket. Men hittills har vi daterat bara 2 av dem, och bägge de hamnar ju väldigt fint i mesolitikum. Ungefär 5900. Ja, precis. Den här ytan ligger ju strax över 50 meter över havet, och tittar man på en lokal strandförskjutningskurva, som även Roger pratade säkert om, så stämmer det ganska väl med den här dateringen. Ja, ta nästa. Ja, förutom en hiskelig massa kvarts naturligtvis, som vi hittade i det mesta, kvarts och i det här fallet grönsten, så kom det även lite annat som är lite mer exotiskt för Södertörn. Till exempel Kristianstadflinta här, det är precis vad det låter som. Det är en sorts flinta som kommer från nordöstra Skåne. Oftast, man brukar inte hitta jättestora mängder här uppe, men en bit kommer här. Och det är en liten fin skrapa.
Och likaså kambrisk flinta då, som kommer från, förmodligen från en plats i Västergötland, i Kinnekulle. Det är väl den plats där man mest känner till att den kommer från. Och nästan all sån kambrisk flinta kan vi koppla till det vi kallar för mikrospån. Och det, ja. Mikrospån i alla fall, det är en sorts teknologi och produkter som vi ofta hittar från den här tiden kring 8000 år sedan. Och även då på ytan kom det också en liten fin justespets i bränd sten. Ja, det här vill jag egentligen bara visa. Jag trodde då vi skulle prata om Glade. Det gjorde han kanske inte. I alla fall, Glade kvar ligger ju inte så långt härifrån också. Och jag vet, det är en plats som Roger grävde i höstas. Och den är ungefär 7500 år gammal, som jag förstod det. Det gör han. 7500 före Kristus, förlåt, tack. Medan Riksten då är betydligt yngre. Och mer i jämförelse med en plats som grävdes för ganska länge sedan, vid Ekelundshov. Som också ligger här i Tullinge. Jag får se lite. Så. Är du klart där? Ja, det som överraskar oss med Riksten, som gör Riksten till en märkvärdig plats, det kommer vi inte, det har med den här keramiken att göra, som du ser till höger här. Det är på samma sätt, det är rutor och insamlat dem. Och vi hittar ungefär 10 kilo keramik från den här perioden, och skulle man ta all den mellansvenska keramiken i stort sett, som är från boplatskontexten från den här tiden, så har vi hittat lika mycket här. Så vi har fördubblat boplatskeramiken på senolitikum eller någonting. Så nu, och det gör det fasligt intressant för oss som arkeologer. För normalt sett så hittar vi den här keramiken i hällkister. Man kan också se att det är lite skillnad på fördelning av kvarts och kvartsit. Men vi behöver inte gå kvartsit kontra keramik, men det hinner vi inte med. Vi hittar också en del såna här, vad vi kallar för stolphål då. Väldigt få. Men vi tror att det är resten byggnad. Och där ser ni också den där stenen, jag pratade om att det var svallsand. All sten som vi hittar på den här ytan är ditransporterad av människor. Så det gjorde att vi använde ju stenen för att vägleda oss vart vi kan hitta anläggningar. Eller såna nedgrävningar för stolpar. Man grävde ner stolparna. Det får ni höra mer om sen. Här är en lite kort text om keramiken. 15 kärl, jag tror att det har minskat faktiskt nu när det har kommit längre igen med analysen. Vi kommer att göra en del intressanta analyser på den. Bland C14 när vi ska datera kol som finns inne i godset, som är från tillverkningsstället. Vi ska göra tunnslip, proveniens, ICP. Man tittar på olika spårämnen eller något sånt där. Här är lite av den keramiken. De här bitarna jag hittade på en yta ovanför den här boplatsytan som jag pratade om. Och den är väldigt väl dekorerad. Den har fullt med dekor och det är ett avtryck som man har tryckt in som stämplar i den här och på så sätt dekorerar den. Det är flata bottnar. Ja. Här är samma. Jag tror inte vi har bedömt som matskor. Okej, vi fortsätter. Vi hittar fina flintspån och de är bedömda som att de är i den här neolitiska. Här är återigen då. Nu ska vi titta på det här gravområdet. Lite grann på det som vi tror kan vara gravar. Ja, här har vi en skärkstenspackning då. Det här är ju den här svalsanden, så all sten är dit. Och den här är ju sprucken, eldad på. Så här ser det ut i det här området. Under den där, när man tar bort det översta laget, så dyker den här packningen upp. Under den packningen så dyker upp ett sotigt lager så här. Problemet är att vi hittar inga obrända ben överhuvudtaget, så är det
ja, vi vet inte vad det där är för någonting. Men det som är lite intressant, vi hittar ju, här ser ni de här stenansamlingarna som ligger. Jag ska visa en bild på slutet som är lite intressant. Då kommer ni förstå att, ni ser de här packningarna så här. På en yta här nu så hittar vi en lårbensformad slipsten, som är väldigt ovanlig från slipsoxofila. Så vi tror att den här platsen, ja, men i slutet av stridsutstidet började han se en unitikum. Ja, fortsätt. Här är den lårbensformad, delen av en lårbensformad slipsten. Den har fem slipytor. Vi hittar nötkreatur, ganska mycket. Så då är, som vi hittar tillsammans med det här, i en anläggning här. Ja, vi får man kan diskutera den där ytan på många olika sätt. Vi kan ju påpeka att vi hittar ju sälben också. Fast längre ner. Fast längre ner i backen. Mm. Just här hittar vi inte det. Här är en stor sån här skärvstensformation då. Den är 8 meter i diameter eller någonting sånt där. Och de här fläckarna dyker upp nedanför. Men ni ser de här fina täta ansamlingarna med sten som fanns där. Och det fanns inget som tydde på att det kändes inte som en boplatsyta. Det fanns inte den här typen av vanligt boplatsmaterial där uppe. Och så den fina keramiken kom där uppe. Ja. Ja, här ser ni den här svalvsanden. Här är den gamla morän, ursprungliga moränbacken som vi har tagit oss ner till. Och sen är det bara fin sand. Inga stenar. Men här uppe på ytan ligger det lite stenar. Nu har vi tidigt skapet. Har du några frågor? Material som de hittade i yxorna här. För det tyder på att någon har transporterat någonting från någonstans till någonstans. Har ni funderat över det? Hur det kommer sig? Kan det göra med hur man har transporterat sig sjövägen? Eller finns det någon annan förklaring till detta? Jag tänker på de här olika... Ni pratar om grönsten och flinta och alltså olika material. Ni pratar om Kristianstad och olika material som finns på en plats där de egentligen inte borde finnas. Jag tänker om jag hittat någon förklaring till hur det kommer sig. Ja, förklaringen är väl egentligen att det här, de svåren vi har från den äldsta fasen, om vi inte tänker, om vi tänker på den här jordbruksfasen för 8000 år sedan, då var det mobila jordbruksfasen. Och vi har ju lite olika åsikter om exakt hur mobila de här människorna var kanske. Men en del tyder ju ändå på att man har haft kontakter långt utanför Södertal. Och sen hur de kontakterna har sett ut är ju svårt då i detalj säga. Men att man har haft någon form av nätverk eller kontakter, om det varit på personlig basis som folk själva har varit ganska långt bort eller inte, det är svårt att säga. Men att Södertal åtminstone inte 8000 år efter det var en solitär enhet, för de hade starka sig. Långt bort finns grönstenen och kultiven då? Det finns lokalt. Lokalt. Fast inte direkt i anslutning till boplatsen. Det verkar som att de har kommit dit i ganska färdigbearbetad till det själva ytan. Men det här med kontaktvägar, när vi tittar på det här med senioritikum. Så keramiken som vi hittar här liknar väldigt mycket den som finns i Danmark. Om man skulle placera någon av våra källor ner skulle inte någon lyfta på ögonen. Och när det gäller gravskick och husbyggnad och sånt där. Det som skiljer sig åt är ju råmaterialen. Men det är uppenbart att man det här med kontaktvägar och sånt. Även rörelsemönster. Över väldigt, väldigt stora. En väldigt intressant figur är en grav som heter Ashbury Archer i England. Det är en skelettbegravning från ungefär samma tid som
år, den här 4000 år gammal tiden. Och då gör man så här strontium. Man tittar på strontium i benen och så kan man rekonstruera var den här personen befunnit sig i olika delar av sitt eget liv. Och det verkar som att den här personen är född någonstans i Alpaområdet. Har tillbringat tonår på Iberiska halvön. Och sen dör han 13 år gammal i England. Och det är en individ. Vi har inte så många som det har gjort sådana här studier på. Men det är nästan jämnt så under stenåldern att när man gör de här studierna så är det stora ytor som täcks. Det finns ju inga landsgränser. Och inga tomter. Så att de var opportunister, tror jag. Har du mer frågor? Ja. De här stenfattningarna som man visar lite sent i byggnads skola, enligt er erfarenhet, vad är det då? Det ser ut som gravar från stridsyxetid. Ja. De där täta, de är 2 meter och en halv meter. Och varför vi har grävt så djupt här, det är därför vi skiktade oss ner hela vägen, försökte hitta något. Du sa inte att du trodde att det var gravar. Vad sa du? Du sa inte ursprungligen att du trodde att det var gravar. Jaha. Nej, vi tror att det är gravar, men det är svårt att diskutera gravar när man inte hittar varken bra gravfynd, tydliga gravfynd eller skelett. Då blir det en hypotes ändå. Fragmentariska slipstenen, lårformade. Mm. Var den i en sån stenbackning? Ja. Vi vill med en fråga till. Jag ska bara säga det. Normalt sett när man hittar sådana här lårbensformade slipstenar så kommer de väldigt ofta i just gravfynden. Det är ganska bra gissningar att det rör sig om någonting sånt. Är det någon yxa utan skaffor som kan vara politisk? Eller någon grönsiga? Ja, vi gick inte in på det. Ja, vi gick inte in på det, men vi hade ju en idé om att ett par av de här yxorna som jag visade skulle faktiskt kunna höra ihop med keramiken som då är 4000 år yngre. Men när dateringarna blev så samstämmiga inom den ytan, då får vi helt enkelt ge oss. Det, visst kan man tycka det, men det finns den typen av yxor uppenbarligen under mesolitiken också. Ja, vi får ta mer frågor sen i slutet av genomen. Som ni märker så har vi flyttat oss från Haninge ut till Botkyrka och nu kommer vi flytta oss ännu längre ut från Haninge. Men stanna kvar i stenåldern. Varsågod. Tack så jättemycket. Ja, det är alltid kul att vara tillbaka här i Huddinge centrum. Jag skoj. Det var ju ett skämt. Men jag kommer från Roslagen, så jag må vara ursäktad. Då bor jag på Södertörn nu i Skogås. Andreas Forsgren heter jag. Är arkeolog på Stiftelsen Kulturmiljövård. Just det, ska vi se om vi kan få fram min lilla presentation här också. Så där. Det funkar jättebra. Vi håller oss som sagt på Södertörn. Vi håller oss i stenåldern. Jag har jobbat mest med järnåldern och vikingatid egentligen. Men förra året så hade jag förmånen att få arbeta på en väldigt stor arkeologisk undersökning. Eller utgrävning då. Precis norr om Nynäshamn som heter Norvik. Och där yngre stenålder eller slutet av stenålder då. Så jag tänkte börja. Jag tänkte faktiskt ta en minut eller två och börja berätta lite varför vi var där och grävde egentligen. Varför vi arkeologer gräver överhuvudtaget. Förutom att vi vill hitta intressanta resultat. Sen berättar jag lite grann kort om slutet av stenåldern och gropkeramisk tid och vad det är för något. Och sen dyker vi ner lite grann i den här sisådär 4500 år gamla boplatsen i Norvik utanför Nynäshamn. Just precis, arkeologi är lite olika moment. Vi använder ju grävmaskiner ute. Det är många som tror att vi bara sitter med pensel och tandpeter och sådär. Men i den här utgrävningen vi hade i Norvik så grävde vi 8500 kvadratmeter så där. Då kan ni tänka er om man bara använde pinsetter och tandpeter och tandborstar och sådär att gräva med. Ja, Bosse, hur långt har du kommit på den här veckan? 20 centimeter. Ja, bra, då blir vi kvar till år 2043.
Så vi schaktade av ytan med grävmaskin då, det här som vi fick höra om innan, det här tunna lagret och ofta multnade växter och annat. Så där finns det ingenting. Det finns någon enkrona från 1920, en chipspåse från förra året och sådär. Någon kapsyler och lite grejer sådär. Men det schaktade vi av med maskin och efter det framträder det stora ytor som vi kan avgöra och se att här har vi intensiv yta, här behöver vi lägga tid och krut på. Här borta kan vi släppa helt och hållet, se direkt att det inte är någonting, släpper ut den ytan. Här har vi lite grejer, men lite mindre. Jag vill lägga lite tid här, men inte lika mycket som den intensiva ytan. Va? Så där jobbar vi. Och varför vi överhuvudtaget är ute och gräver, det är ju i länsstyrelserna i varje län som alltid beslutar om allting som har med ingrepp i fornlämningar, så att säga. Och i de flesta fallen så handlar det om att någon ska bygga någonting, va? Ica eller Konsum. Bara exempel om någon råkar jobba där. Vill bygga en butik, Trafikverket vill bygga en ny väg, man vill bygga en ny järnväg eller en ny E4 eller någonting. Och ligger det då fornlämningar i vägen, vilket det gör ofta. Vi har bedövande många fornlämningar i Sverige och framförallt här i Mälardalen. Så ligger det fornlämningar i vägen, då tar länsstyrelserna beslut om vad som ska göras. Och ofta är det då en arkeologisk undersökning på bekostnad av exploatören, den som ska bygga. Och så visat sig att vi får bara ett uppdrag tilldelat oss av länsstyrelserna. Och är det lite högre summor det rör sig om så går det på, så är det anbud också där de olika firmorna och stiftelserna och sådär har skrivit anbud. Vi vill gräva det på det här sättet. Vi har de här vetenskapliga frågeställningarna. Vi ska ta de här testerna och proverna. Vi ska förmedla till allmänheten på si och så sätt. Skickar vi in de här, och en budget också. Skickar vi in de här till länsstyrelserna som då poängsätter de här och den högsta sammanlagda poängen får vinner det anbudet, utgrävningen helt enkelt. Så lite så. Lite så funkar i alla fall bakgrunden till det hela. Och sen finns det då ett fåtal grävningar varje år som är ren forskning. Vi hade Roger i början som hade delvis ett forskningsprojekt där de undersöker nya stenar på platsen. Universiteten har forskningsprojekt och behöver utbilda nya arkeologer, studenterna och så. Men de är fåtaliga i jämförelse med de flesta av oss som pratar här och sysslar med exploateringsarkeologi. Jag gillar den här bilden också. Den visar lite olika moment. Nu är vi klara med schaktningen, va? Det här torvlagret är borta. Det här ute gräver vi faktiskt i Ljusta, norr om Stockholm. Gräver vi en massa gravar och vänder till en kultplats och lite annat. Det är ett föremål för ett annat föredrag. Men jag ville visa. Vi har klassiska grävandet då, va? Och så handgräv också. Vi har kollegor som står och mäter där med GPS. Vi måste göra planritningar. Allt det här ska ner i en rapport så småningom. Så det handlar inte bara om att plocka grejer, utan om 100 år ska man kunna plocka fram vår rapport och se hur har de grävt, varför grävde de så? Det var 100 år sedan. Och kartor, ritningar och lite sånt där. Så mätningar, vi har också radar här och precis metalldetekterat. Som sagt, det här är inte Nordvik stenåldern, det här är Ljusa järnåldern norr om Stockholm. Vi har också anteckningsboken, ovärderlig. Och sen har vi då det rena klurandet, och Anna-Lena står där, var 17 håller jag på och gräver egentligen. Arkeologi är både kropp och knopp på så sätt att man får jobba hårt. Man behöver inte vara stor och stark, men man får ta i, man får jobba ute i friska luften. Samtidigt som man hela tiden måste använda knoppen och tänka, det här jag gräver, hur hänger det här ihop med det här? Och så vidare. Så, ja, lite olika moment. Men det var lite bakgrund, nu ska vi gå in på godbitarna med arkeologin då. Den bilden hinner jag inte prata så mycket om, men jag brukar lägga upp den för att visa fornlämningstätheten i landet. Då. Där det som mörkast är ju flest registrerade fornlämningar. Och föga förvånande är det ju där det finns god jordbruksmark. De flesta av de här lämningarna är från järnåldern och inte från stenåldern som jag ska prata om. Så Mälardalen är ju bedövande tätt med fornlämningar. Så, vi förflyttar oss då 4500 år tillbaka i tiden. Vi är i stenålder. Vi har fått höra lite grann om stenålder innan. Man kan ju kortfattat dela upp stenålder i två perioder, enkelt och översiktligt. Den första delen har vi jägarstenålder. Människorna livnar sig mestadels på jakt och fiske och insamling i skogen av ätliga bär och nötter, hasselnötter och annat. Det kan vara jaga kronhjort ut och jaga säl. Jägarstenålder. Man har inte börjat med jordbruket. Den andra delen
som vi är inne i här, det är bondestenålder. Runt sisådär 4000 före Kristus så börjar jordbruket slå igenom på större front i stora delar av åtminstone södra halvan av Skandinavien. Mycket boskapshållning, odlingen kommer mer och mer så småningom också. Så vi har jägarstenålder först och sen bondestenålder. Nu är vi i den andra delen som kallas för bondestenålder, men de här människorna är fortfarande jägare. Jag ska komma lite grann till varför då. Det här är ju delar av Södertörn då, och här någonstans ligger Nynäshamn och Torö här nere, och här har vi då platsen som vi undersökte då från maj till oktober förra året, något sånt var det väl. Ska bläddra fram lite. Det som ska hända där, ska jag säga också, det är att Stockholms hamnar bygger en stor godshamn där. Den ska delvis ersätta Värtahamnen in i Stockholm. Och de vill dra en godsjärnväg som ansluter till Nynäsbanan rakt här över. Inga problem, förutom att det ligger låg en stenålders på plats där, som vi nu undersökte förra året. Så nu får man dra järnvägen där. Vi är klara med platsen. Ja, gropkeramiska boplatser kallar de det här. De här boplatserna från slutet av stenåldern i östkustens Sverige. Vi kallar dem för gropkeramiska boplatser för att vi har ingen, vi vet inte vad de kallar sig själva, utan det som är signifikativt, de här boplatserna, de har keramik med gropar på. Det verkar vara ornamentalt syfte. Så gropkeramiska boplatser. De ligger ofta i små kluster. Här har vi ju i Upplandskusten och på Roslagen så också. Här någonstans har vi Åkersberga där jag kommer ifrån. Så det ligger såna här boplatser i små kluster längs med stränderna. Och på Södertörn så finns det faktiskt i dagsläget ungefär ett 50-tal kända gropkeramiska boplatser. Och säkerligen ganska många som inte är kända, men som kanske dyker upp vid inventeringar och så i framtiden. Tidigare så var det jägarstenålder som sagt. Runt 4000 före Kristus så börjar man nosa mer och mer på jordbruket. Åtminstone mer i inlandet. Men östkusten Sverige, ungefär från Hälsingland ner till Blekinge, inklusive stora öarna Åland, Öland och Gotland, så håller man kvar vid ett jakt och fiske, det här gamla jakt- och fiskesamhället. Vi kallar det bondestenålder, men för östkusten Sverige är det fortfarande jägarstenålder i princip. Så längre in i Sörmland och så vid den här tiden så har vi en jordbrukande befolkning som vi i brist på bättre kallar för stridsyxekulturen, som vi fick höra lite kortfattat om innan också. En jordbrukande befolkning som boskapshållare och odlar lite grann och så. Här ute har vi fortfarande då jägare och fiskare. Gropkeramikerna håller tamsvin på vissa håll, verkar det som. Men det verkar också vara det enda boskapen de håller, eftersom de inte har fasta boplatser med bondgårdar, eftersom de inte är bönder. De odlar möjligen lite grann, men då ska vi inte tänka oss att det är några större åkrar som vi förknippar med odling idag, utan då kanske det är små, jag vet inte, 10x10 meters terrasseringar i sydvända skogsbackar. Sådär. Utan huvudintaget i fällan är fortfarande säl och fisk och en del hasselnötter och kanske en del kronhjort och så, men mycket säl och fisk. Så här såg det ut i maj förra året, precis innan vi skulle gå ut. Man hade förundersökt boplatsen 2017 för att se hur stor är den, vad är för avgränsningar, så att vi skulle kunna göra en budget och en tidsram för att slutundersöka, eller hela rasketska vektor som vi gjorde förra året. Lite senare då, när vi har ett par veckor grävt, och sen att vi har schaktat bort stora delar av den här torven eller grässvålen, vegetationsskiktet. Som sagt, 8500 kvadratmeter. Och här har vi en flygbild på området. Här ute ligger godshamnen och här ska godsjärnvägen gå och ansluta till Nynäsbanan. Så boplatsen ligger då ungefär 25 meter över havet, vilket ger dateringen sisådär 2500 före Kristus. Så det är sen gropkeramisk tid.
man har vattenlinjen egentligen precis här någonstans vid trädgränsen faktiskt, gick vattenlinjen då när boplatsen faktiskt var aktiv. Och sen ligger de här gropkeramiska boplatserna, som man sa, ofta på i slänterna på de här sandiga och grusiga åsarna här på Södertörn. Ofta i syd- eller västlägen så där, kan jag med vind och sol och sånt att göra. Det här låg faktiskt i östläge främst, vilket är lite ovanligt, men funkar. Och sen brukar de ofta vara omringade liksom av klippor på tre håll. Syns inte så bra på bilden nu, men det är påfallande ofta att de ligger i svacka. Det kanske också för att ge lite lä, och det gjorde den här också så. Det är en ganska flack yta, mjuk sluttning ner i vattnet, vattenlinjen då. Så här ute ska ni tänka att det är ytterskärgård på den tiden. Hyfsat lite sten, man vill inte ha allt för stenigt och brötigt där man slår sig ner. Det är inte trevligt att man ska slå upp sina runda hyddor och hålla på. Lite djupare svacka här nere i vattnet. Kan ju tänka sig att man kanske har dragit upp sina sälskins eller stockkanoter eller så. Så här är ju en teckning då, så jag har tagit den ifrån där då, hur man kan tänka sig att en sån här gropkeramisk boplats såg ut. Och det här är ju också temporära bosättningar till större delen i alla fall. Man har x antal såna här boplatser som man förflyttar sig mellan inom ett par kilometer eller kanske någon mil eller några mils radie. Så man förflyttar sig emellan allt efter årstiderna och vädret och skiftar och sådär. Svårt att säga hur stora grupperna har varit på såna här boplatser i vanliga fall, men ja, i Ägarsten ålder brukar man kanske säga 10-30 personer i alla fall som förflyttar sig. Det var också lite roligt att i båda de tidigare föreläsningarna fick vi höra att man har identifierat så här olika aktivitetsytor, och det har ju vi gjort också. Så det här är så att fotat rakt ovanifrån då liksom, och då har vi central boplatsplatå kallar vi det för, med lite härdar, alltså rester av eldstäder och någon kokgrop och lite rester av hyddor, de runda hyddorna man har haft. Här uppe hade vi ett grönstensblock, alltså ett stenbrott helt enkelt, några kvadratmeter stort. Lite avfallsdeponier verkar som, man vill inte kasta större delen av soporna precis utanför ingången till hyddan då, men man dumpar det någonstans. Väldigt mycket avslag av, grönstensavslag, man har tillverkat yxor också både där och där. Och här har vi den här sluttningen då att prata om, så man kan ju tänka sig i alla fall att man har dragit upp sina kanoter på här. Jag ska nämna lite grann om lite av fynden och lite grann om det här stenbrottet då som vi har här uppe i kanten. Grönsten som vi fick höra innan är ett lokalt material, och med lokalt menar vi det finns i Mälardalen. I det här fallet så hade vi faktiskt dök upp massa så här krossad slagen sten i ganska ytligt. Då började vi fundera på, här har det hänt någonting, det här är ganska stora block. Så rensade vi det och så dök upp så här. Och mycket komploterande så dök det upp så här rundade knackstenar då, som man har använt och suttit och slagit fram. Större block ur. Ligger kvar några block här som man har slagit fram, men av någon anledning inte använt innan boplatsen övergavs. Man har förmodligen tagit med sig de här 50-tal meter längre bort, där man har börjat att finknacka de här blocken lite grann till yxor då. Så att vi hittar grönstens yxor på de här stenbrottsplatserna är inte ovanligt. Däremot att vi hittar en omfattande tillverkning av grönstensyxor är kanske inte lika vanligt. Och framförallt inte råmaterialet heller. Så här har vi allt från ax till limpa. Vi har brottet, vi har tillverkningen och vi har ett par färdiga yxor. Och vi har ett par kasserade yxor också. Det finns ju säkert massvis med sådana här ute i skogarna, men de ligger ju inte alltid i anslutning till boplatsen. De kan ju ligga 300 meter ifrån boplatsen också. Och det enda som antyder att människor har varit där är då att det ligger så här lite splitter. Men då kan ni tänka hur det är tallar och blåbärsris överallt. Det finns ingen registrerad boplats, kommer där. Ingen kommer hitta det. Så avslagen är så här, det är ju skräp, allt det här, det är ju rester efter redskapstillverkning. Men det ger oss idag information om slagtekniker och annat.
här ser ni, jag tycker den är så pedagogisk, vilken enorm kraftpang de har träffat med. Så lite av de färdiga yxorna då. Nu är det lite olika typer av material här. Lite trindyxor och där har vi grönstensyxor i alla fall. De har ju varit skaftade. Jag visar sådana här ibland när vi har visningar på grävningen. Då tänker folk, ah, han håller dem i handen så här. Lätt att tänka det, men egentligen så ska vi kalla det här för träåldern. Jag har haft ofantligt mycket saker i trä och horn och ben och annat sånt där. Men det har ju förmultnat. Det här är ju det som blir kvar. Som har varit skaftade naturligtvis. Och nu är det här skaftet förkortat. Så. Den där är håläggad, syns inte så bra, men den är alltså konkav på ena sidan, så den kanske inte har varit till för att fälla träd, utan kanske finsnickerier av slag, holka ur någonting. Äggen på en yxa, trasig. Illa åtgången, men likväl en yxa. Flintan. Först hittade vi den där. Ja, jättefin flintyxa. Och här hittade vi, några veckor senare hittade vi äggen. Stenålderspussel. Två bitar är perfekt, det tar inte så lång tid. Det här är också flinta och förmodligen sån här Kristianstadflinta från nordöstra Skåne då, säger mina kollegor som kan flintmaterialet i alla fall. Och det är roligt att den är kvar. Ibland verkar det som att man har pajat en flintyxa som de bevisligen själva verkar ha gjort här. Så har de använt den här trasyxan, slagit sönder den och gjort pilspetsar av splittet liksom av det som är kvar, återvinning på något vis. Men som tur var för vår skull så hade man inte gjort det med den här. Därför fick vi den vackra lilla flintyxan. Där har ni en ännu mindre mejsel, kallar vi det för också i flinta. Spetsar, pil och spjutspetsar hittade vi åtminstone 20-25 stycken. Ganska mycket. Det beror på att vi grävde 100% av kulturlagret. Det vill säga det var människor avsatta. Jordlagret. Det brukar man inte gräva så mycket på de här platserna faktiskt, men vi fick anvisningar att göra det, så vi hittade, och det är nog anledningen till att vi hittade ganska många av de här små pilspetsarna då. Och det är ju väldigt olika storlekar på dem. Där kan man ju tänka sig sjöfågel eller småvilt eller någonting att fälla. Men den där lilla spetsen, den förstår ju inte långt mot en säl, va? Samma sak om du har den här stora, det här är också en pilspets, den kan du kanske fälla kronhjort eller säl med. Använder du den på en sjöfågel blir det bara slamsor kvar. Som att skjuta en kanin med hagelgevär. Och sen då spjutspetsar. De har också varit skaftade, något sånt här. Även om det här är flinta, det här är skiffer. Så jag pratar om den här flintan är importerad från Skåne, Danmark. Skiffer finns inte heller naturligt i Mälardalen. Det finns västra Västmanland, Närke, Norrland. Det är ingen liten värld de här människorna rör sig i. Alltså. Bara för att man inte har bil, tåg, flygplan sådär, så ska man inte tänka sig att det är en liten värld i alla fall. Någon typ av kontaktytor har man ju åtminstone bort till Närke, Norrland och till Skåne, Danmark till. Den där ser ju nästan ut som den kunde vara gjord igår faktiskt. Precis. Materialet varierar då. Vi har grönstenen och kvartsen. Det är lokalt. Det finns här. Och det har man använt. Vi hade ju kvarts också, men inte särskilt mycket. Och sen har vi då det importerade materialet så blandat då. Sista intressant notering angående det importerade materialet är att medan vi ser att man har tillverkat grönsten och kvartsföremål här i östra Mellansverige, så verkar det inte som att man har tillverkat de här. De verkar ha kommit hit som färdiga föremål från Skåne och Närke, Norrland då. Det finns säkert undantag, och jag generaliserar ju naturligtvis. Keramik. En bonusstjärna till den som kan gissa ungefär hur många kilo keramik vi hade. Jag kanske inte har tid för någon gissningstävling, men 350 kilo. Keramik på forntida boplatser är vanligt, men det rör sig ofta om ett par bitar. Gräver man långhusen, alltså bondgårdarna från järnåldern och bronsåldern, då hittar man lite keramik och man får nästan uppfattningen att det är krukan som sprack vid matlagningen, eller råkade så ner från bordet som man sopade undan och några bitar hamnade i någon hörn eller i någon stålpål och sådär. Men de här gropkeramiska boplatserna ligger i strösslat keramik
i mängd över hela ytan. Och det finns nog ingen riktig konsensus inom arkeologin idag varför det är så, mer än att de flesta arkeologer hävdar att det är något kultiskt. Så brukar arkeologer säga om vi inte förstår någonting, vad det har med kulten att göra. Men det kan det mycket, mycket väl vara faktiskt. Bläddrar igenom lite fort så vi hinner klart. Och här ser ni då liksom gruppkeramik. Här är mynningsbit också. Där har vi en låda av, jag vet inte, ett par hundra sådana här lådor hade vi då med keramik. Många kärl verkar vara utformade så här, och det är ganska grov keramik, vilket gör att vi kan tänka oss att de här kärlen de har haft har varit främst förvarings- och kokkärl snarare än serveringskärl, va? Ofta för att man hittar de här spetsiga bottnarna också. Lämpar sig för att gräva ner i sanden och förvara grejer, men inte att ställa i knät eller på något bord och käka soppa ur sälsopp. Benmaterial heter lite sälben. Säger lite grann om maten och kosthållningen. Ja, jag ska se om jag har en låna. Den där lilla biten hittade vi. Ibland på sådana här gropkeramiska boplatser kan man hitta rester av små lerfiguriner. Vi hade inga hela sådana, men vi hade den där som kan vara en del av sådana. I Åkersberga så grävde arkeologerna, våra konkurrenter och kollegor på en annan grävande instans, grävde i Trollsätra också en sån här gropkeramisk boplats som är ungefär samtida. Och där hittade man ju fantastiska, tycker det är så häftiga bilder, jag är tvungen att visa vilka man kan. Ja. Så häftiga ansikten hade inte vi, men vi hade en del av en möjlig figurin. Sist och slutligen då, jag ska ägna en minut åt skålgroparna. Ja, det här. Är det någon som har sett sådana ute i landskapet? Det finns mycket här på Södertörn. Det är inknackade fördjupningar i berghällar och block och sådär som det kallas för älvkvarnar också, skålgropar. De här brukar vi knyta till bronsåldern i vanliga fall. Det vill säga något senare än den här boplatsen som vi har grävt. Men i och omkring hela boplatsen, ni ser röda prickar här, block ovanpå kulturlagerna, så låg det, så fanns det massvis av sådana här skålgropar. Bronsålder brukar man säga. Vi hade inga fynd från bronsåldern. Lite keramik kanske som kan vara bronsålder, men inga metallföremål. Jaha. Bronsålders boplats i närheten, finns ju massvis på Södertörn, men ingen just i närheten. Inga stora gravrösen som man förknippar med bronsålder och annat. Närmast det finns det bort på ett Ösmo, en bit därifrån i alla fall. Så de här är ju märkliga då. Frågan är ju om de har tillkommit under sen gropkeramisk tid. Och i sådana fall är de ju kanske runt 500 år äldre än vi brukar säga att de är i alla fall. Eller så har det varit människor från en närliggande bronsåldersbosättning som har återkommit till den här platsen 500 eller kanske 1000 år efter att den övergavs. En knivig fråga. Man kan säga om de här hällristningarna då är att de fyller oss veteligen ingen praktisk funktion. Utan det finns däremot upptäckningar från södra Uppland för dryga 100 år sedan. Det var en präst som hade varit i bygderna i södra Uppland och intresserat sig för fornlämningar och bland annat så här skålgropar. Och då hade han hört att det var gamla gummor som gick och kuckelurade ut i de här skålgropshällarna och i klippblocken med skålgropar på nätterna när fullmånen var som högst och det ena med det andra. Han har spionerat på dem, han har legat i buskarna sådär och han har pratat lite grann med pojkar och flickor ute i byarna och även intervjuat de här äldre kvinnorna då som, ja, vad gör du för någonting där? Ja, men jag brukar offra lite grann för att min granne har tandverk eller något sånt där. Nej, utan stenåldersgravar här i östra Mellansverige är påfallande sällsynt. Det finns en del från samtidigt den här perioden i Västsverige och så. Här är de väldigt sällsynta. De har ju begravt sina döda på något sätt. Men de kanske har sänkt dem i havet. De kanske har begravt dem obrända i skogarna utan någon synlig stenmarkering på. Det enda som jag skulle vilja säga att man kan sluta oss till av det här är att det var inte viktigt för dem att uppföra pampiga gravmonument. Så mycket kan vi med säkerhet säga. När vi blir mer bofasta senare, i början på bronsåldern, bara 500 år efter den här boplatsen, då börjar man också uppföra pampiga gravmonument. Det har att göra med revirpinkning, va?
inne i Bofast. Stora rösen uppe på kullarna och sådär. Så, ja, inga gravar. Jo, en fråga. Jag blev lite nyfiken när du nämnde länsstyrelsen som sagt. De beslutar ju då vad som ska ske och när och hur. Och just. På något sätt har man ju gissningsvis fram ett frågesunderlag och så ger ett antal företag anbud. Vad har länsstyrelsen för kompetens i det här sammanhanget att ta fram ett sånt här underlag som borde vara ett ganska avancerat dokument? Ja, bra fråga. Länsstyrelsens handläggare är för detta arkeologer. Eller i viss mån har vi fortfarande, men de har ofta jobbat många år inom fältexploateringsarkeologi. De vet av erfarenhet vilka insatser som krävs och sådär. Och de har ju en kontinuerlig dialog med oss utförare också. Och tillsyn och kontroller i viss mån och sånt. Så att det är tidigare fältarkeologer som numera har tagit steget och blivit handläggare på länsstyrelserna. Så funkar det. Okej, tack. Ja, här nere tror vi. Men den formen av skjuterna, för att man hittar keramik som är samma frågan i fallet, ja. Men alltså pilspetsar, yxor, det måste ju vara en fantastisk del. Och hur kan det komma så att det betalt ligger kvar på något sätt? Ja. Tagit med sig grejerna, det går att det ömt, tycker jag. Ja, och det har man gjort i de flesta fall. För många av yxorna hittar vi i trasiga. Keramiken är ju möjligtvis kultisk deponi, så det är ju också sin förklaring där. Folk tappar grejer, det är också en delförklaring, va? Så jag skulle nog säga att vad gäller till exempel pilspetsarna, vi hade säg max 25 då, är inte särskilt mycket. Om vi betänker oss att det är 8500 kvadratmeter stor boplats som människor har återkommit till i, jag vet inte, decennier i alla fall, och ett par av dem är skadade också, så det kan ha varit kasserat material, så det finns flera delförklaringar. Mer frågor? Då vi byter till nästa föreläsning. Så bara säga, bara så att ni vet att man hittar såna här ofantliga fyllplatser, man gör inte det varje år eller varje säsong, utan det är verkligen unikt att man hittar såna här två stycken fantastiska platser, samma del av Stockholms län och från samma tidsperiod också. Så fantastiskt. Och att det här också är något som har hittats i år. Vi verkligen vill få höra om det nyaste inom arkeologin här, så det är vi väldigt tacksamma för. Och nu går vi lite närmare handen igen, men norrut. Hallå? Ja. Ja, jag heter Anna Lagerstedt och det här är... Ja, och vi jobbar på ett firma som heter Arkeologi Konsult, som är en privat firma som sysslar med exploateringsarkeologi. Och vi har varit i Skarplöt och ska berätta om det. Och vi har bara grävt och kommit in till kontoret och vi har inte börjat jobba med det här materialet än. Så vi kommer berätta lite utifrån det vi vet idag. Nej. Mjukna på ovansidan. Nu då? Ja. Vilken knapp? Skarplöt ligger i fall precis utanför Västerhaninge center. Här. Ja, här ser vi de närmaste boplatsområdena som är undersökta. Kanske har talat några namn, men det är Kallstig, Åbrunna, Ribby som vi ska höra om härnäst och Nedersta, och vi är alltså i Skarplöt, så vi är i en plats där många undersökningar har skett runt omkring, vilket är väldigt roligt, för då finns det ju en massa kunskap som vi kan bygga vidare på, och det här, de andra boplatserna här är också runt bronsålder eller järnålder, romersk järnålder och så vidare, så det är lite samma typ.
Ja, vi var ute juni till november. Anledningen till att vi var där var för att Skanska ska bygga bostäder. Den yta som vi undersökte var ungefär 20 000 kvadratmeter. Vi var som mest 13 arkeologer. Då var hade vi en osteolog, alltså någon som tittar på ben och kan saker om ben. En makrobotaniker. Det är alltså någon som tittar på fröer och det botaniska materialet. Sen hade vi metalldetektorister, skålgruppsinventerare och kommunikatör. Matilda. Jag. Det är alltid viktigt när vi är ute så här och försöker ha visningar, arkeologidagen, skriva saker på vår hemsida så att vi får ut resultatet till er som bor där. Precis. Förutom alla vi arkeologer så fanns det också 2 grävmaskiner och en dumper. Och anledningen till att det fanns 2 grävmaskiner var att vi jobbade på flera fronter samtidigt. Så här kan vi se de 3 områdena som vi undersökte. Området... mitt i bild. Precis. Det stora runda området. Ja, den röda. Det här området kom det inte så... Alltså det var spridda lämningar, så där... Det kommer vi inte prata om. Nej, det kommer vi inte prata om idag. Utan vi ska gå vidare och först prata om det centrala området och sen prata lite om det området längst i norr också. Yes. Ja, här ser man från söder upp mot det som en sydsluttning här. Några klipphällar i bakgrunden. Och på de här klipphällarna så fanns det såklart skålgropar som inventerades fram. Och här fanns också en mängd olika lämningar. Just på den här lilla ytan kommer cirka 400 anläggningar. Och när jag säger anläggningar, då menar vi stolphål, alltså marken efter där stått stolpar, ljus. Hängnader, gropar, olika slags förvaringsgropar, härdar och dessutom stora, som vi hörde om tidigare, de här kulturlagren när marken är mörk, innehåller sot och kol och också lite fynd och annat innehåll som har gjort att jorden ser mörk ut. Precis, det är alltså som den delen av marken som har blivit påverkad av människor. Ja, vi har hört massa saker om skålgropar här, men här var en av våra skålgropar i alla fall. Inte så många. Precis, vi hade inte riktigt lika många som Norvik. Men vi hade ändå ett antal, eller ett fåtal kanske jag ska säga. Ja, precis. Men det som är spännande är ju ändå att vi kan säga att det har varit folk på den här platsen och gjort den här kultiska handlingen då på de här klipporna och att de här klipporna har varit viktiga för de här människorna. Och de här skålgroparna har ju en lång användningstid. Och när de ligger ensamma så här så är det svårt att säga om det är liksom yngre stenålder, bronsålder eller järnålder. Men om man hittar dem i andra sammanhang, som här vid Ribby ängar, ser ni att det är små prickar runt det här skeppet. Då brukar man säga att det är bronsålder då, när det är liksom den här kombinationen. Ska vi prova att visa en liten film? Ja. Det här kan man alltså se de här lite mörkare partierna i den ljusa sanden. Och alltså också arkeologerna som arbetar. Och det är de här kulturlagren som var det första vi skulle undersöka på platsen. Här ser ni lite rutmönster och det är där som har gjort de här groparna. Och i det här projektet så skulle vi gräva mellan, egentligen skulle vi gräva 50%. Sen blev det lite mindre men för att de inte visade sig innehålla så mycket. Men det var också så att det är därför vi har lagt de här som en schackbräde liksom. Också för att få en jämn spridningsbild. Precis. Så rutorna har vi alltså lagt ut för att eftersom att vi inte gräver den, alltså hela lagret så vill vi ändå få en bra spridning. Och då lägger vi ut dem så att det blir statistiskt 50% och sådär. Här ser vi Anna som gräver. Inte den här Anna, utan en annan Anna. Ja, och
Då, efter att vi hade plockat upp jorden i våra skottkärror, körde vi den vidare till så kallade hackbord för att kunna gå igenom jorden noggrannare och verkligen leta reda på fynd. Så vi använde oss både av hackbord och av större såll. Det är stora sållstationer som man skakade på lådor med hål i, då, i nät. Precis. Så jorden ramlar ner och fynden stannar kvar. Precis. Och här har vi keramikexempel på vad man har hittat i den här vid hackborden och i sållen. Det som är intressant med skarplet då är att vi har väldigt många tider på samma plats. Och här är keramik på lite olika tider. Nu har vi inte gjort någon keramikanalys än, men vi har gjort en första bedömning. Och här har vi både då den här lilla bilden, har vi den här kampstämpelornamentiken. Som också kan vara grov keramisk men också senilitisk. Och sen har vi då en fin skärva där till vänster på den stora bilden. Som vi tror kan vara bronsålder. Och den här brukar vara väldigt fin keramik, glättade kärl och väldigt vackra former. Och sen den här lite fulare biten med lite grov magring. Då har vi kommit in i järnåldern. Då blir keramiken lite grövre och lite mer vardagsaktig. Precis. Igen. Man lägger helt enkelt inte samma tid på att den ska bli estetiskt fin som har gjort tidigare. Så då använder vi de här keramikas utseende då för att datera vår verksamhet. Förutom andra metoder som C14 och sådär. Precis. Och här har vi ett exempel på där vi hittade ett helt kärl. Så det vi... Precis. Ska... Ni ser en liten rundad orange. Precis. Så här har vi liksom ovankanten och sen här har vi grävt en grop runt omkring och sen så har vi botten där, så det var liksom ganska rundat. Så det som har hänt här i forntida samhället är att någon har grävt en liten grop, ställt ner ett kärl som har innehållit någonting och sen packat in den då i jord, så har den blivit bevarad på den här platsen. Precis. Och vi vill ju såklart veta vad som ligger i den eller vad som har legat i den. Så att vi har ju skickat iväg delar av det här keramikfyndet då till polypidanalys. Vilket innebär att man analyserar fettsyrorna som finns, eller rester av... Ja, man samlats i kärlet. Precis. Så då kan man hitta om det har funnits mat, alltså kött eller fisk kan man se. Det blir spännande. Mm, det blir spännande. Här är bara en liten som principskiss över att just det här ska vara en bronsålderservis då. De olika kärltyperna som man kan förväntas hitta. Både de här stora förvaringskärlen med kanske mat eller vatten i. Och så de här lite mindre skålarna då. Kanske mer serveringskärl. Precis. Vi hade den här, om ni kommer ihåg bilden på den grova. Den grövre biten, keramik som var lite brun med stora stenkorn, det är ju ett exempel på en av de här större kärlen som har innehållit någonting. Kanske mer som förvaring än som förmattlad. Hittade vi lite annat också? Precis, vi hittade ett fynd av en skafthålsyxa av bergart och den låg precis vid en av de här hällarna. Precis. Jag har klippt in en liten bara från Historiska museet för att man ska se hur en hel liknande yxa ser ut. Precis. Här är också ganska lång datering på den här, men man brukar ju säga antingen senilitikum eller äldre bronsålder på den här yxan. Ja, efter att vi hade undersökt de här kulturlagren så gick vi ner under och precis som på andra platser så är ju undergrunden består av sand, vilket innebar sandstorm när det blåste. Och det vi hittade under de här kulturlagarna var olika typer av anläggningar. Så vi har olika typer av stolphål, både med sten där och utan sten, men man ser ju fortfarande att de är fint. Vet alla vad stolphål är för någonting? Ja, bra. Och så hade vi också exempel på härdar. Vi hade ganska många
stora härdar faktiskt, eller kokgropar. Det blir också intressant att analysera, datera dem och titta på beninnehåll och så vi kan se om de här för matlagning och olika aktiviteter. Precis. Och när vi hamnade, när vi hade pusslat lite så började vi hitta strukturer och konstruktioner. Och här har vi då ett av långhusen. Här är alltså de konstruktioner som vi hittat på den här platsen, och de är från lite olika tid. Men här har vi alltså ett väldigt stort treskeppigt långhus. Det vill säga ett långhus där vi har takbärande stolpar i två rad, eller två dubbla stolpar så här. Precis. Och även väggstolpar, vilket gör att huset delas in i ett mittskepp och två sidoskepp, ungefär som en kyrka. Och så har vi också ett litet mindre sånt, hus 8 där. Också ett treskeppigt långhus. Vi har en hängnadsrad som löper dubbel, också med dubbla stolpar som löper parallellt med det stora huset. Ett litet torp från 1900-talet som ligger på allting. Och så har vi två grupphus. Och det är de tydliga strukturerna. Men så ser ni alla de här röda fläckarna, det är också massa stolphål. Och där får man sitta lite efter bearbetningen och pussla ihop och fundera på om vi kan ha fler hus i det här, vilket förmodligen har. Men lite har vi hunnit med här efter grävningen. Vi har hunnit göra några dateringar. Och det var ju väldigt spännande. Då har vi fått ett litet rågkorn från ett av de här stolphålen som hade ramlat ner där. Och det har blivit bränt så det har bevarats i eftervärlden. Fick vi en datering till äldre bronsålder på det här huset. Det andra mindre huset, det blev däremot daterat efter Kristus romersk järnålder. För de hade kanske tänkt sig att det var en gård där med två vinkelrätta hus, men det var helt olika tider. Och ett av de här grophusen hamnade i senolitikum. Det här är sagt var bara första omgången dateringar. Vi kommer behöva göra fler dateringar för att verkligen bli säkra på de här resultaten. Men tillsammans med keramiken så ser vi här att det börjar någonstans där senolitikum och sen rör vi oss framåt. Romersk järnålder och ännu längre fram i tiden om man tittar på nästa yta. Ja, så här kan vi också se det stora långhuset. Så här har vi märkt ut med stakkäppar, de takbärande stolpålen. Och sen har vi också, här syns inte jättetydligt, men här kan vi alltså se vägglinjerna. Rundade hörn på huset. Ja, precis. Rundade gavlar. Så också se en liten lite film på här. Mm. Jag har börjat jobba med drönare i arkeologer, så det är så roligt att göra de här filmerna. Om vi kan kanske. Men här ser man i alla fall, man flyger över huset. Och ser ni folk som sitter och jobbar där också, så får man lite perspektivet på det här. Att det är väldigt stort. Det är 44 meter långt och 9 meter brett. Och därför vi har pratat lite om Storgården Skarplöt just på grund av det här huset. Mm. Precis, och dess storlek har ju också bidragit till att det har varit svårt att datera rent utifrån hur det ser ut. För att det är så pass mycket större. Lite ovanligt. Precis. Lite svårt typ. Och liksom, de här arkeologerna har ju typologi i hur husen ser ut och hur långt det är mellan bockarna och spannen och sådär. Hur gavlarna ser ut och så, men det här är lite klurigt. Så vi hoppas att den här stenkyrkonateringen kommer bekräftas. Precis. Ja, här ser vi också två linjer med stolpar. Och det är alltså den här hängnaden. Och det som är intressant, nu syns inte det, för här ligger fortfarande kulturlagret kvar. Men under här så ligger det här långhuset. Så att de här två stolphåls eller hängnaderna har väl, alltså de har ju gått parallellt med huset, så det kommer bli väldigt spännande sen när vi får datering så vi kan se om de är samtida med huset. Det här är liksom en port in till gården. Precis. Man kan också ibland prata om de här just när det är dubbla rader som är mer som en, inte som bara en gärdsgård utan mer som en palissad, att det är något väldigt manifest. Precis. Och väldigt avgränsande när man närmast i gården. Och det vi har också att fundera på är ju om de här raderna är samtida med varandra. Eller om det är en rad som man har flyttat
eller? Men om det har varit så att det har varit två stolpar, då skulle du kunna sätta ut så här från sidan och genomskärning. Nu ser du de här groparna med stenarna i, det är det vi hittar. Då skulle det kunna ha varit att det har varit en jordfyllning mellan de här stolparna då, då. Så att det blir en riktigt liten sån mur. Precis. Det här är bara ett förslag och det här är från en folkvandringssida boplats i Haga Norra i Stockholm. Som de har tolkat på det här sättet. Men det här är något vi ska titta vidare på, olika jämförelser med. Här har vi det mindre landningssätt. Man kan också se det yngre torpet som ligger här. Det är ju lite lustigt för de ligger ju lite i samma riktning där. Men här var det också väldigt tydligt. Vi har de takbärande stolparna och väggstolparna där på varsin sida. Det här är ju ungefär 18 meter långt, det här huset, och lite smalare än det andra huset. Precis. Men här kan man också se att det är väldigt utrymmet mellan bockparen, eller mellan bockarna är väldigt brett. I förhållande till hela bredden. Så det här för sin tid, för här fick vi något in till romersk järnålder, det här huset. Och under romersk järnålder brukar de här mittskeppen bli smalare och smalare. Så det här är lite ålderdomligt för sin tid, kan man säga. Eller liksom precis i övergången mot ett annat husmode. Precis. Här är en liten principteckning över hur ett sånt här hus har fungerat. Och då har vi då ett sammanboende med djur och människor. Så vi har stalldelar i ena delen av huset. Förrådsdel i andra delen, till exempel. Och då mer bostad och sociala ytor i mitten. Och kanske också då mer. Man tänker sig att det här stora huset till exempel, där vi har en stor yta att umgås på, där kan man tänka sig lite mer mötesplats för lokala stormän som träffas i det här huset. Då brukar vi prata om en hall till exempel. Ja, nu ska vi gå och prata lite om den här ytan i norr också. Det här är också några spännande saker som vi vill hinna ta upp. Precis, där. Typ så här. På den här ytan har vi hittat hus. Vi har två skeppigt hus och ett fyrstoppshus. En hängnad, vi har en aktivitetsyta, en brunn och sen har vi en grav. Vi vill också nämna att den här graven ligger inte helt ensam, utan uppe i bostadsområdet som ligger här så finns det flera gravar. Så att det är möjligt att det har varit ett sammanhängande gravområde. Jag tänkte säga något kort om det här tvåskeppiga huset. Då har vi alltså kraftiga stolpar som står i mitten av huset som bär upp taket. Lite som ett tält, om man tänker sig att det är liksom en rad i mitten bara och sen väggar som går ut så. De här var väldigt, som ni ser, väldigt kraftiga. Och det är väldigt mycket sten. Väldigt mycket sten nu. De här brukar ju dateras till sen neolitikum. Jag har inte heller fått något bra daterat material från de här stolparna än. Så att vi vet inte vad det blir av det här. Hur många årtusenden är det? Sen neolitikum, det är ju 2400 till 1700 före Kristus. Hur djupa är de där i hålen? Väldigt djupa, kanske 0,5-0,7. Alltså nästan en meter. Ja. Ja. Och de var ju också ytstora också. Jag hade en fråga, du sa om gravar. Jag har bott på Plöjavägen. Ja. Ja. Och då åkte vi skidor över här och förbi det där huset och så går det en stig in i skogen där. Mm. Och där finns det två jättestora högar som det växer nu träd i mitten och sådär. Är det gravar? Ja, det skulle jag säga att det är utan att sätta just så det, vi känner ju till många gravar där. Ja, alltså de ligger ju mot skogskanten, mot bergen där inne. Det är lite sån klassisk placering. Ja. Så det här vet vi inte om den här graven. Vi ska prata om den graven nu faktiskt. Mm. Här är den. Och här har vi ingen hög ovanför eller några stenar eller någonting. Men det här är ju också plöjdmark, så det kan ju ha försvunnit. Mm. Så det vi hade kvar här då var en stor
rund fläck, lite nedgrävd med ett brandlager då, alltså själva resterna från brandbålet där människor och gravgåvor har liksom blivit förbrända. Det som fanns kvar i gravbålet var det här. Precis, vi kan se att det är brända ben. Och förutom människobenen så hade vi också en björnklo. Och det är inte helt ovanligt att alltså i brandgravar att det är liksom insvept i en björnfäll eller att personerna är en bränns. Vi brukar prata lite om högstatusgravar också. Ja, i det här, precis. Med de här björnfällarna. Då hade vi också ett annat roligt fynd. Det var nämligen brända eller nersmälta glasbitar som fanns i det här gravbålet. Och en av de bitarna som ni ser till höger här, den är lite deformerad av värmen. Den har vi kunnat matcha in på den här kända glasbägaren från Historiska museet. Och det här är en så kallad snartebobägare. Och de dateras till folkvandringstid. Så det här, nu ska vi titta lite närmare på det här också i våra analyser. Men om det här stämmer så har vi då en väldigt fin datering på den här graven till folkvandringstid. Och det passar också väl in med den här björnfällen. Det är också lite typiskt för den här tiden. Och hur många år sedan är det, folkvandringstid? Folkvandringstid? Det är så värsta förhöret. Det är ju 200 till 400 före Kristus. Tack. Så, här kan man se det på en tidslinje lite grann det jag har hittat. Det här är lite preliminära resultat. Men nu har vi har skaftålsyxa, vi har olika typer av keramik, vi har två hus med C14-dateringar, vi har den här glasbägaren och så långt fram i tiden har vi ett litet torp. Och då har vi de här olika nedslagen, lite tomt ibland. Vi vet inte ännu om det har varit obebott då eller om man har liksom varit här hela tiden. Och vi har också två speciella saker då med det här gästorhuset under bronsålder och den här speciella graven under folkvandringstid. Så frågan är, har det varit en storgård i Skarplö hela tiden eller kanske vid två tillfällen eller kanske inte alls? Ja, tack för det. Den symboliserar industrialismen. Ja, där. Det är helt enkelt utifrån. Ja, jag ville fråga lite mer om det där stora huset, det långa, enorma. Vilken tid ungefär, jag kanske hörde inte riktigt. Bronsålder, äldre bronsålder. Vi har en C14-datering som är 1400 före Kristus. Okej. Och vad sa du att de ska bygga där? Är det Skanska sa ni eller vad sa ni? Ja, det finns ju redan ett småhusområde där och vi ska fortsätta bygga med små villor. Och, är det redan påbyggt där? De har inte börjat bygga än vad jag vet, men okay. Det är på gång. Tack. Har du mer frågor till dig? Om man tänker sig tidslinjen där. Om vi följer att först påsätter sig människor vid vattnet och strandlinjen. Men sen går det ju väldigt lång tid här och landet stiger ur havet och så vidare. Går det att säga någonting om varför människor är kvar på den platsen? Vi har ju tidigare att de rör sig mellan olika platser. Men jag tänkte också när vi pratade om den andra nere i Norvik där. Hur kommer det sig att de är kvar så länge på samma plats? Under flera tusen år? Det är ju bördig mark. Alltså som man tänker ur ett odlingsperspektiv så är det ju det är ett bra ställe att bo på för att man kan odla. Och så den där skiftet kommer då från jägare till liksom mer? Ja, precis. Jag ska säga det så att Skarplöt under den tiden vi har pratat om ligger inte vid vattnet. Utan nu är vi på inlandet. Så nu har man, någon gång här under bronsåldern, då har man börjat se andra egenskaper än att vara på nära vatten. I alla fall på den här platsen. Då kanske det är bra bete, bra odling, ett skydd. Liksom. Då kanske de här hällarna på något sätt, som något annat i landskapet som tilltalar de här personerna. Men sen så är det, man flyttar upp lite i landskapet. Man flyttar upp på bergen och ner på slätten och lite fram och tillbaka och så. Men man kanske ändå håller sig inom ett visst område.
skiftet som Roger pratade om att man är kustnära. Det är ju framförallt under stenåldern när man vill vara nära marina resurser och så vidare. Alltså, som Anna säger, att sen under bronsåldern, när man blir mer grad, så då börjar man ute efter bra jordar. Och då är det oftast många av de här kustnära områdena som har varit, där man har fått en bördig jord, och då är man för dem med platsen istället. Och det är ofta så som arkeolog jobbar, att man tittar på olika tidsperioder, vilken typ av landskap har sett ut ungefär historisk period. Att vissa perioder har man varit mer på kustnära lokaler, och under andra perioder har man varit mer på bördiga lokaler. Just på de här platta åkermarkerna, där brukar ju ligga boplatser, antingen från äldre järnålder, här tydligen också då redan från bronsålder. Men det är liksom typiska järnålderslägen det här, nere på slätten. Ja, vilken fråga. Jag tänker på bergen runt omkring där, så ligger det ju gravrösen, skörsten. Hur är de i tids? Ålder i förhållande till de här boplatserna? Jag tror det finns olika typer av gravar runt omkring, både rösen och stensättningar och så. Och så en del är ju samtida med, vi vill hör säkert till den här gården, de här gravarna som ligger runt omkring. Och andra är kanske yngre då. Så det är lite olika. Jag tänker om det hade att göra med att de skulle vara exponerade ifrån från vatten, eftersom det är ju gammalt. Ja, gravar brukar oftast ligga i något bra läge. Ja, men det här är ju mycket senare än när det var vatten. Gravar kan exponera mot farleder eller boplatser, kanske mot den här boplatsen. Kanske man ser den här boplatsen från de här gravarna, om man tänker på skogen. Ja. Men det där är ett frågor som vi får jobba vidare med lite rapportarbetet. För vi har inte tittat utanför den här ytan, vi har grävt så mycket än. Det kommer vi göra. För det är ganska uppenbart hur de ligger precis runt om där. Mm. Ja, verkligen. Ja, tack så mycket. Som jag sa i början, så är det här den första seminariet i den här serien som vi har, som Länsmuseet har. Så jag skulle väldigt gärna vilja höra era synpunkter på vad ni har tyckt varat som ni vid dörren, och där ni kan skriva på eller papper, ni kan skriva på er e-mailadress, så kan jag skicka en enkät till er som ni kan svara på om ni vill. Ni behöver inte skriva på alls. Och om ni vill så kan ni också mejla mig på min mailadress Daniel Salén på Stockholms Länsmuseet. Står det i eventet? Det står i eventet, precis. Det ska finnas. Och nu ska vi ha sista föredraget. Jag tror att det har en lång kväll. Jag hoppas ni har följt med. Fredrik Larsson, jobbar för Statens historiska museer, avdelningen arkeologer. Lite kort kan man ju säga då att vi har haft tidigare stiftelser och privata aktörer, arkeologiska firmor. Jag representerar då den statliga verksamheten aktivt sedan slutet av 50-talet med just uppdragsarkeologi. Och jag tänkte berätta lite om en gård strax norr om Skarplet. Och den ligger i ett område som heter Ribbyänga. Passande nog då inom gamla Ribby-Åby-ägaren. Öster om dagens Västerhaninge. Vi kan se här. Det här är den lilla ytan som vi undersökte 2016 inför att det här området, Ribbyänga, skulle byggas ut åt söder. Och det kommer se ut som att jag tittar lite på platsen, tittar lite på naturmiljöns utveckling, strandlinjer. Och sen tittar vi på själva gården som har funnits här, utveckling över tid. Och sen en liten titt på omlandet.
hur det ser ut, hur man kan placera in den här gården. Nåväl. Ja, lite förvirrande bild naturligtvis. Västerhaninge har vi ju, de centrala delarna här. Så vi ser bebyggelsen sträcker sig ut. Skarplet har vi väl, ja, någonstans här nere. Platsen vi har undersökt är den här lokalen. Och som vi kan se alla de här olika färgerna här, det är alltså ett utdrag ur fornminnesregistret med alla fornlämningar som finns. Det är en hel del. Och vi kommer att cirkla runt i främst i det här området, Ribbyområdet och Åby som jag har här uppe. Ja, tittar vi på hur det här området ser ut, så idag så är det ju vad som ser ut att vara svettmarker. Vi ser, ja, Haningeområdet här uppe. Större jordbrukarfältet här. Det stora Åbygravfältet här. Och inom det här området då flera boplatser, gårdar, från brons och järnåldern. Västerhaninge kyrka, på orientering. Och så lägger vi på två idag icke-existerande sjöar. Och då börjar man helt plötsligt förstå landskapet. Jag kommer återkomma till de här. Det här är alltså Gullringskäret och än idag helt försvunnen sjö söder om. Situationen 3000 före Kristus, alltså ungefär 5000 år sedan. Vi har platsen vi ska prata om, den gården som ligger här nere. Vi har det stora Åbygravfältet, jordbrukarfältet här borta. Vi har Åbrunna, stor brons, delvis järnålders på plats också. Skarplet har vi väl en bit söderut här nere. 3000 före Kristus så har vi en mindre liten bosättning här uppe. Men det är ungefär det enda som är känt i det här området i alla fall. Så vi flyttar oss fram lite i tiden, för då finns det egentligen ingen aktivitet här nere vid den här platsen. Och då ser vi att havet drar sig undan. Den här mindre sjön utkristalliserar sig. Fortfarande så är de här vattendragen gör att det större Gullringskäret har inte riktigt snörts av från havet. Det är en enorm havsvik som går in här som dominerar landskapet. Vi plockar oss fram till 1000 före Kristus, mitt under bronsåldern. Då ser vi att vi har Gullringskäret, sjön finns där nu och havet har dratts undan ytterligare. Och om vi då tar oss fram till Kristi födelse 2000 år sedan, så har havet definitivt lämnat Ribbyområdet. Det befinner sig ett antal kilometer bort och påverkar egentligen inte själva området här heller. Vi har en mindre sjö till och med här ute också. Ja, vi zoomar in. Vi tittar på gården. Lite förvirrande. Som i all arkeologi så ägnar vi oss åt mycket åt att definiera vad det är för någonting vi har hittat. I det här fallet då, alla de här delarna som vi har grävt, stolpålen, eldstäderna, groparna, ger vi då naturligtvis en tolkning, olika färger. Och ur det kan vi se att det här gyttret arbetar fram delar av gårdar, hus, grovkök, hägnader, odlingsmark och så vidare. Och när man har det på det här sättet så är det ju egentligen en bild som är tidsmässigt komprimerad. Det vi tittar på här, det är ju kanske 1500 år som ligger smack ovanpå varandra. Så det innebär att när vi först och främst har bestämt oss för vad det är för någonting, måste vi sedan dra ut det i tid. Definiera det i tydliga faser och aktiviteter. Och det kan vi göra genom att vi har en förförståelse. Vad är det vi tittar på för någonting här? Under den här perioden så bor man i gårdar. Man har odlingsytor, man har områden där man har boskap och så vidare. Då kan vi definiera vad det är för någonting, dela upp i tid, använda C14, stratigrafi, vad ligger ovanpå var olika delar. Och då kan vi få ut faser, som vi kallar det. Och de faserna innehåller då olika tider av gårdens aktiviteter. Och då tänker jag att det är enkelt. Vi börjar ungefär
2000 före Kristus. Senioliten, den sista delen av stenåldern. I Ribbyområdet så har man aktiviteter, men det finns väldigt få spår. Och det enda lilla, vi ska säga då först att det här är en liten höjdrygg som ligger fint parkerad här. Vi har en höjdrygg här uppe också. Jag tror Ribbyskolan ligger väl här uppe någonstans. Den där lilla pricken representerar den sista biten av stenåldern på den här platsen. Det är en liten grop. Rätt så fin i nedgrävningen. Rätt så tydlig. Men det har fungerat som en liten kylgrop för någonting. Det finns ingen gård, ingen tydlig bebyggelse. Antingen är det här någonting då som har gjorts i utmarken. Man har haft ett behov. Eller så ligger det en gård. Någonstans norrut eller söderut. Där man då har haft en liten aktivitet inne i den här ytan som vi har undersökt. Men den ligger som en liten egen utliggare. Vi har liksom ingenting att koppla den till. Så vi får helt enkelt raskt hoppa fram antal hundra år till den äldre bronsåldern. Och den här lite abstrakta bilden då, med lite röda och gula och ja, gråa färger här på de små prickarna. Det innebär helt enkelt att vi har rest av ett större grovkök. Använt för att laga mat. Förrådsgropa för olika matvaror. Vi har även ett antal stolpar som är ställda. Flera av dem är så stora. Kan vara ett tecken på att man har haft lite stående stolpar i det här området. Man har lagat mat. Och sen har vi det här. Vilket är också lite svårt att se innan man tittar på hur det såg ut i verkligheten. Det här är ett utgrävt gropsystem. Och det är alltså 6, 7 eller 8 generationer av större gropar. Nedgrävda till en bit över en meter. 2-3 meter diameter ungefär. Det är alltså gropar med väggar, ofta stabiliserade av lera. Så i den här sandplatån som man förstått dit lera, grävt groparna, klinat dem med lera på sidorna. Och troligen är det så att man har gjort ett litet lock till de här groparna också och använt dem som kylförvaring. Det här är perfekt för till exempel tätmjölk, alltså filmjölk. Eller liknande sätt då att få lite långtidsförvaring på mjölkprodukter. Viktigt är ett sånt här pastoralt samhälle där man liksom boskapen har varit centrala. Och varför ser det ut så här då? Jo, det har att göra med att varje gång man har grävt en grop så att det ser ut så börjar väggarna kollapsa. Då måste man gräva om dem. Så att då har man i samma område grävt om gropar och flyttat. Och så fort man grävt om, lagt ner en grop och börjat på en annan och byggt om den snyggt, så återfyller man den gamla med jord som man grävt över, sand som man grävt upp plus avfall. Keramik, stenredskap och troligen en hel del av den organiska materialet, avfallet från gården. Klassiskt sätt att använda sig av en grop i marken. Inget ska gå till spillo, inte ens ett tomt utrymme. Här har vi ett exempel på om jag gör sig av också. Det är alltså en underliggare, en malsten för att mala mjöl i det här formatet. Ligger väl idag deponerad på Haninge hembygdshylla. Och den här har en intressant parallell 100 meter bort på en annan plats som KM grävde 2015. Där man också hittade ovanpå ett antal större gropar just den här malstens underliggande. Och de är ofta deponerade upp och ner. Så det är som en form av stängning av både groparna och en stängning av användandet av det här underliggande. Det här ligger ju en hel del arbete bakom. Det är många timmar man har tillbringat med den här för att tillforma den och sen så använda den för att mala mjöl. Så att det här har varit en viktig del för gården. Men där har vi ett exempel på en man kan säga nästan en central del av själva gårdens matproduktion. Så de här kylgroparna, grovköken. Det är alltså det som fanns under äldre bronsåldern. Inga hus, ingen aktivitet som vi kunde se av boende. Utan det dröjer ett antal hundra år till
efter den här nedslagen. Någonstans finns det ju gård i närområdet, men de har bara inte flyttat in på den ytan vi har undersökt. Men den yngre bronsåldern, ungefär 3000 år sedan, då kommer det ett litet hus som vi ser här. Och så två nya ytor med en brunn, eldstäder, kokgropar, förrådsgropar, avfallsgropar där man då lagar mat. Och så har man själva huset här uppe. Och vi ser lite en större kokgrop i mitten här också. Huset har vi inte fått fram hela, utan det sträcker sig förmodligen precis fram till det lilla impedimentet, lilla höjden här. Så det kanske varit en 10-12 meter långt. Och den har för den yngre bronsåldern en klassisk form. Vi kallar den att de här stolparna som bär upp taket här, att de är satta i en trapezoid form. Alltså lite bredare här och lite smalare i den här delen. Så huset har egentligen haft en liten sån här form. Ungefär så här då har det sett ut. Det här är från västra Uppland, men det är principen är densamma. Vi ser stolpsättningen, en människa i storlek här. Vi kan också se hur takåsen då har fått en liten avslutande höjd, så att den ena gaven blir högre än den andra. Och man får också ett bredare utrymme i den här delen, där ofta då härdarna, precis som i vårt fall då en större kokgrop ligger, så matlagningen kan man ha här inne. Så det här blir då en köksyta, eventuellt också boningsyta, annars skulle kunna vara en förrådsyta, alternativt ett sovutrymme. Tittar vi på huset från sidan så ser vi den här formen. Vissa av de här husen har ofta den här gaven som är lite högre och lite bredare, riktad mot ett speciellt utrymme i landskapet. I det här fallet ser man riktad från det lilla impedimentet söderut. Så från söder så har det här huset sett väldigt imponerande ut. Det finns andra hus där de har den här gaven riktad rakt in i skärfstenshögen. Alltså stora avfallshögar med en rituell betydelse som man använt på olika sätt. Det finns även andra som har i dominerande delar av landskapet ställt sig, så det är väldigt tydligt att man kan se dem. Det finns till och med de som påstår att det skulle kunna vara så att man har målat den här delen. Kanske för att ha det som, i princip som en landslagstavla. Det här är vår del av landskapet. Det här har vi tagit i anspråk. Så det är en lite speciell husform. Den förekom egentligen främst under den här tidsperioden. Och den verkar då vara förmodligen kombinerat boningshus, ekonomibyggnad för en mindre familj på platsen. I huset och bredvid kommer det lite keramik, naturligtvis. Vi måste ju ha det här för att laga mat och så vidare. Men det finns också det här, en mindre kopp. Och det här som inte ser mycket ut för världen, som är en del av en lersked. Alltså en sked i lera. Och även bitar av ett större brukskärl. Kanske i det här formatet. Och det intressanta med det här, det är att det här är egentligen en del i en servis. Och den här servisen är lokal i sin utformning. Relativt grov. Sett till andra sådana här serviser som man påträffar. Det är nämligen så att det här bygger på en tradition som inte egentligen bara är skandinavisk, utan pekar rakt ner i Centraleuropa. Lausitz kultur, gränsområdet mellan Tyskland och Polen, även en bit söderut och norrut. Där man ungefär under den här perioden, bronsåldern, har en tydlig dryckeskultur. Där de här kärlen, kopparna, skålar, eller större serveringskärl som man kan skopa upp i, det är alkoholhaltiga drycken. Så det här vi ser, det är ju egentligen perfekt till ett supergill, helt enkelt. Och det här är en jätteviktig indikator för en grupp i samhället som börjar skaffa sig resurser. Därför ofta hittar vi det här på gårdar som har lite bättre ställt. Och det innebär att det här är kanske väldigt lokalt, provinciellt gjort, men ändå en familj med någon form av ambition.
Så att det här är lite intressant. Ni kan se lite den här resten av skålen här uppe, den ser ut. Det passar perfekt med en liten henkel här som man kan sätta fingret på. Lite knopp här gör att man väldigt lätt kan föra den till munnen och dricka. Så det här är en kultur som sprider sig. Och det är en del i bronsåldersamhället som då sprider sig genom eliten, som vi kallar det. Dock ska man inte bara säga att det här är begränsat på något sätt till Centraleuropa, Skandinavien, utan det här sträcker sig hela vägen ner södra Europa, Mellanöstern under den här tiden. Det finns precis samma drag, en dryckeskultur. Och medan man kanske i Centraleuropa eller södra Europa, Mellanöstern, har något vinliknande, så är det troligen mer än någon annan form av alkoholhaltig dryck här uppe som det gäller. Ölet, mjödet. Ja, då flyttar vi oss lite. För det händer inte så mycket mer. Under den här yngre bronsåldern så finns det en kort period då en gård finns inne på platsen. Sen flyttar den bort igen. Och sen återkommer den strax innan Kristi födelse. Slutet av den förromerska perioden för 2000 år sedan. Och då etablerar man en ett hus här nere. En liten gårdsplan framför. Den gamla brunnen som under yngre bronsåldern överges har delvis fyllts igen, men då fyller man ner den ordentligt med avfall från gården. Så det är keramik och allt möjligt som man öser ner. Och så anlägger man ett litet grovkök här igen för att laga mat här uppe. Så att här någonstans så startar den varaktiga gården på platsen. Den gården som kommer att finnas kvar under ett bra slag framåt, flera århundraden. Efter, ja, ungefär så här, någonting åt det här hållet kan huset ha sett ut. Det här är rekonstruktion från en annan plats, men det är inte omöjligt att det liknar det här. Ett hus med lite rundade väggar. Rätt kompakt. Och det har innehållit egentligen allting, det här huset. Så man kan säga att man ser att det är ett enda byggnad, så allting ingår i det här. Det finns inga extra byggnader som till gården då. Uthus eller vad man nu ska beskriva det som. Utan vid den här perioden så är det ett hus. Ja, 200-talet, under den romerska järnåldern. Romerska riket står på sin höjdpunkt kan man nästan säga, när man då anlägger den här nya gården. Och då har vi fyra byggnader. Och det här är då alltså huvudbyggnaden för gården, boningshuset. Så har vi två mindre byggnader, knutna troligen till ekonomin på gården, ekonomibyggnader. Det kan ha varit förråd, det kan också ha varit platser där man har hyst in arbetsfolket. Ja, fint namn för träda kanske. Och sen har vi då ett litet, som egentligen inte är ett hus utan mer ett skydd ovanför en stor kokrop. Ett tak helt enkelt med lite takbärande stolpar, inga väggar eller någonting, utan bara en stor kokgrop under här. Så det är en form av skyddad matlagningshus, matlagningsstation. Så i mitten då, ytterligare ett sånt här grovkök. Där man lagar mat, förvarar saker kylt i marken. Och lite avfallsgropar. Flyttar oss fram till tiden igen. En gång så förändras gården, man flyttar om den. Nu skippar man de mindre byggnaderna. Nu finns det bara en stor huvudbyggnad och så en ekonomibyggnad. Men fortfarande en central yta för ett, som ett grovkök. Och då är vi en bit in i folkvandringstid. Någonstans där. När den här gården förändras igen. Så de här 100-årsperioden, slutet av den romerska järnåldern, början av folkvandringstid. Och då flyttar man om gården en gång. Och huvudbyggnad, stor ekonomibyggnad och sen längre ut här så trycker man ut kanske en halvstor förrådsbyggnad. Så en gång ser man att gården liksom ändrar riktning och förändras. Och det här är under huvuddelen av folkvandringstid det här sker. Under kanske en 100-årig period. Och efter folkvandringstid, under den tidiga vendeltiden, så ser vi att sista gången så etablerar man om gården. Huvudbyggnaden är nu en halvstor byggnad i den södra delen. Så har man en
mindre byggnad här uppe. Skulle absolut kunna vara för arbetsfolk. En större ekonomibyggnad, förråd. Och så har vi det här lilla byggnaden här nere. Vilket är då en smedja. Och det här är den sista gården på platsen. Så bit in i vändeltid. Så når gården egentligen sin största storlek. Sett till yta. Inomhusyta. Och antal hus. Och man får också då en specialiserad byggnad. Och det här är lite intressant för att en sån här gård brukar man då ofta säga att när man har fler än tre byggnader, då börjar man upp i en klass liksom, som man börjar nämna som lite mer välmående gården. Men det är ju svårt att säga, men man kan se ungefär hur en sån här gård kan se ut. Man har alltså ett större utrymme i mitten och så gårdens byggnader ställer runt omkring. Det här skulle man kunna beskriva som en gårdsplan. Går vi tillbaka här lite så är det alltså ungefär den här gråa ytan. Jag har sett att den varierat lite. Men det här är lite intressant för det här kan vi känna igen. Tanken med en gårdsplan. Och det här är också intressant därför att en gårdsplan är inte bara en plats där man ska göra saker. Utan det är också en statusmarkering. Och ut till den största gården idag. De kommer också ha den största eller mest imponerande gårdsplanen. Det här hänger tillbaka, långt tillbaka. Det här är ett sätt att visa upp sig. Så att även en yta som idag kan se helt tom ut, som inte innehåller någonting, är ju också en statement. Både då och idag. Ja, vi zoomar in lite då på smedjan. För det här var lite överraskande. Man tänker sig inte att man ska hitta en smedja, därför att de här platserna är ju sedan länge överplöjda. De har alltså man odlat sönder fullständigt. Så det som finns kvar är ju egentligen bottnarna på det man har grävt ner en gång i tiden. Men här lyckas vi faktiskt plocka fram. Sitter en av arkeologerna i vad som faktiskt är ett golvlager eller ett avtryck mellan en äscha och en städstabbe. Därför man har haft städet. Vi ska kolla på en plan för att bli lite enklare och titta på det. Så att det här är alltså en botten av en äscha. Och vi har det här gråa som då är alltså ett avtryck eller nedtryck ska man säga av rörelsen de har gjort mellan äschan och städstammen där städet har stått. Fram och tillbaka. Värma upp, smida. Värma upp, smida. Så det här är liksom ett resterna, det är botten av en smedja. Och så har vi i hörnen fyra stolphål som då har burit upp väggarna i smedjan. Det här är inte en smedja. Det här är ett gjuteri från folkvandringstid. Ungefär 100 år tidigare. Men principen är densamma. Det är en äscha. Man har bälgar. Det som är blästumunstycken, man kallar det. Alltså det man som sitter längst fram på bälgarna egentligen. Som går in i äschan. Där blir som varmast. För att skydda bälgarna. Om man arbetar hugsittande. Här kan ni föreställa er att istället för kollådan som vi har från den här platsen som vi grävde 2010. Så får man tänka sig en städstabbe med ett städ på. Så rör man sig emellan. Så bildas den här lilla försänkningen. Ett lager. Där kolstubb och glödskal och annat som blir när man smider ansamlas. Och sen kring väggarna kan man föreställa sig att man har haft mindre bänkar, platser för att hänga tänger och allt möjligt. Så att det är så här det kan se ut. Det är väldigt lite kvar idag, men det går att hitta. Och det här är alltså en tidig vändeltida smedja som vi har hittat utanför Västerhaninge i Ribby. Och den är, ska inte säga unik, men från den här tidsperioden tillhör den en handfull kända smedjor i Mälardalen. Så den blir speciell på det sättet. Ja, vad händer sen då? Mellersta vändeltid. Ja, gården går upp i rök. Hittar en liten hängnad där nere och så ett litet grophus. Så ett nedsänkt hus, kanske med ett litet tak. Klassiskt för den här tiden, men
ingen bebyggelse. Så går de alltså lämna platsen. Och till det här hör att precis här i denna höjdryggen går, ovanför den så ligger det Ribby. Det ligger nära till hans att tänka sig att gården vid den här tiden då alltså har lämnat och flyttat upp på höjden. Tillsammans med flera andra gårdar som har funnits här runt omkring. Så det här är liksom historien över en gård och hur den kan se ut över tid. Då ska jag bara visa vad som händer efteråt också. Det är ju att man börjar använda det här området. När gården har lämnat en sån här plats så rör man ju sig där över. Man odlar, man rör sig på olika sätt, man tappar saker. Och det är egentligen det här som representerar detta. Då kommer det fram ett arabiskt silvermynt. 800-tal tror jag det är. Det gick av ett beslag i silver i vendeltid. Enskalig spännbuckla då, alltså en del av ett smycke kan man säga. Med ett spänne för att hålla upp klädedräkt. Ytterligare en sån, den övre delen av en sån, också vikingatid. En bjällra kan ha funnits fäste på dräkten till exempel för en sådan. Vi har en nit, vi har en hästbråd. Så att efter att gården har lämnat platsen så återgår den förmodligen till att vara plats för bete, plats för åker. Det är en sån här växling som vi kan se på många ställen. Att det är inte så att bara för att det har funnits en gård på platsen så gör man allting, någonting mer där. Utan det är naturligtvis det är ett långt växlande bruk av marken kontinuerligt i landskapet. Och väldigt snabbt därefter. Jag tänkte bara vi skulle titta på en liten spännande grej här. Det är huvudbyggnaderna, alltså mangårdsbyggnaden på gården. Människor har levt här från sig Kristi födelse fram till 650 år senare. Så det är alltså 650 år av förflyttningar av de här huvudbyggnaderna. Och det just är att vi kan tydligt se hur man har rört sig i landskapet här då. Man börjar här nere kring Kristi födelse. Sen flyttar man upp gården, eller huvudbyggnaden hit uppe på Sandplatån. Flyttar man den vidare för 3-4 generationer senare, så flyttar man tillbaka den hit 3-4 generationer senare, och så sista gången flyttar man ner den hit. Så man ser att i de här fallen så ligger byggnaden nästan på exakt samma ställe. Så det är förmodligen en kombination av att man har begränsad yta, man vill placera den på ett bra läge, man har kunskap ett antal generationer tillbaka var byggnaden har stått. Man vill inte hamna på exakt samma ställe. Man vill ha en ren och fin yta. Och det är förmodligen också en fråga om positionering. Därför att hela tiden så förhåller man sig till andra gårdar. Här ser vi hur byggnaden nästan har samma riktning hela tiden. Det är förmodligen så att någonstans i landskapet så förhåller man sig till en annan gård. Eller andra gårdar. Eller någon annan del som styr det här lite. Nej, gården, vi ska ha den här riktningen. Och det håller i sig under 650 år. Det är alltså en tid som vi får gå tillbaka till 1300-talet. Då kan man börja fundera på hur många hus idag ligger kvar på samma ställe sedan 1300-talet eller har flyttats på det här sättet och landat på exakt samma ställe. Ja, det är liksom en lite svindlande tanke. Så att det är ett intressant mönster. Hur huvudgården eller huvudmanbyggnaden liksom roterar kring på den här platsen, men till slut så landar den exakt där den startade för 650 år sedan. Ja, vi lyfter blicken lite kort. De röda markeringarna här, det är idag kända boplatser. Den här platsen, Västerhaninge 398:1, är då den som vi har pratat om. Vi ser även att det finns ett antal andra som ligger här ute placerade i landskapet. Det är ju gårdslägen, det är platser där det kan funnits en gård. Inte nödvändigtvis samtidigt, men under delar och först under brons och järnålder så har de då funnits gårdar här. Vi ser också Ribbybytomt här och vi ser Åby gårdstomt här uppe. De svarta markeringarna är delar av Åby gravfältet som har varit troligen ännu lite större ursprungligen. Vi har även den stenåldersboplats som fanns här uppe. Som jag pratade om tidigare. Och sen så ser vi ett antal gravar som sträcker sig ut så här. Oftast enkla
ensamliggande gravar eller några stycken. Så det vi har, det är ju egentligen nere i dalgången, bebyggelsen, uppe på gravar. Det är rätt tydlig, distinkt sätt att placera sig i landskapet. Och så nedanför, i de mer sanka delarna, har vi de två sjöarna. Så att det är så här det har sett ut. Och om vi nu ska bara orientera oss lite så ska peka ut de där platserna. Här har vi de platserna vi besökte. Västerhaninge kyrka. Österhaninge vägen då, ut till väg 73 här. Vi har Åby gårdstomt ungefär här uppe. Och sen har vi då boplatser som ligger utplacerade så här i landskapet. Och så vänder vi på det här. Så hamnar vi, om vi tittar söderut tomt, och så har vi en idag icke-undersökt faktiskt plats. Den är utredd bara, som möjligen i framtiden kommer att undersökas. Så ligger här ute. Ska vi se Skarplund, det blir här borta någonstans. Som man ser, det är tättbefolkat, många gårdar, och de här har växtat lite över tid. Var de har befunnit sig. En konstant verkar dock vara från den yngre bronsåldern hela vägen fram in i egentligen den yngre järnåldern. Det är Åbygravfältet. Uppemot 2000 gravar. Och en hel del lite unika detaljer i det här också. Vi har de här ekegravarna från förromersk järnålder då, med fin stenpackning i mitten och som ekrar som går ut så här. Och de här är egentligen nästan till helt unika. Det finns inte många sådana här liknande i Sverige idag. Så att de är nästan unika för Åbygravfältet. Och under den yngre järnåldern så ser vi tydligt hur man börjar använda sig av lite mer högkvalitativa föremål. Agraffknappar, guldten. Ja, guld här också. Vi har en större spjutspets tror jag det. Och det innebär ju att under vändeltid så är det inte så enkelt att det bara finns ett gäng med gårdar som ligger här ute. Utan de har börjat också få en hierarki. Det har alltid funnits hierarkier. Och sen vi går tillbaka till bronsåldern så finns det någon form av hierarki i samhället. Det finns alltid någon som har det mer välbeställt, någon som ligger bättre i landskapet, tillgång till bättre betesmark eller vad det nu är för någonting. Men under vändeltid, folkvandringstid så blir det här mycket, mycket mer distinkt. Och då är det troligen så att i de här delarna av Åbygravfältet och kring Åby gårdstomt, någonstans här, så bör det finnas någon lite mer maffig gård helt enkelt. En gård med lite större möjligheter. Och det kan vi delvis se därför att de gårdarna som finns här nere, ingen av dem företer några tecken på att vara speciellt högstående. Trots att den här platsen som vi grävde här hade en smedja, den var relativt stor, så finns det inga större högkvalitativa fynd. Gårdens huvudbyggnad, inte jättestor. Utan mest troligt så är det så att det finns en gård med lite bättre ställt och några gårdar här nere i dalgången som hade kanske lite sämre ställt. Då får man en hierarki. Och under den här tiden manifesteras det ofta. Vi ser det i landskapet genom att man bygger större gravhögar, finare gravfynd. Vissa gårdar blir väldigt stora. Man kan också se det under den här perioden att man ofta flyttar upp gårdarna på höjdlägen. Man tar alltså delar av landskapet i anspråk som är lite dominerande platser. Området här kring Åby är relativt dominerande. Även om det idag är fullständigt sönderbyggt så har det en väldigt dominerande plats i det här landskapet. Tänk bara att vi höjer blicken lite till lite snabbt. Gullringskärret, alltså sjön, den andra sjön här nere. Vi har platsen som vi grävde. De blå pluttarna här markerar alltså boplatser, gårdar om man så vill. Gravfält eller grav och delvis boplatsområde är de röda. Vi kan då se att det verkar finnas någon sorts tredelning i det här landskapet. Vi har ett område här med Kalvsvik och Jordbogravfältet. Vi har ett område med Åbygravfältet, Ribby, Skarplöt här nere. Och tredje område kring Åbrunna och bortåt. Det är på något sätt som att under
den tidiga förhistoriska tiden så delar man faktiskt till och med Haningebygden i ett antal delar med centrum i den här sjön. Och då får ni tänka väg havet här. Vid den här tiden så har den börjat kanske under vändeltid. Folkvandringstid börjat rösta tillbaka ännu mer. Här är, tror jag, situationen kring Kristi födelse. Så att havet har försvunnit ännu mer. Och den här situationen då kan man tänka, ja, den finns väl kvar. Mm. För det är ju så att det kommer någonting annat. Det kommer den senare vikingatiden, tidig medeltidens förändring av både det sociala landskapet men också tron. Det är ju kristendomen. Och då ser gränsen helt plötsligt annorlunda ut. Då går sockengränsen här. Då delas allting i två socknar. Öster och väster Haninge. Och på ett sätt så är bygden delad också. Och då får vi istället en tydlig gruppering i det här området med runstenar och boplatser. Så får vi på andra sidan de här sjöarna så får vi då också runstenar, kyrkan naturligtvis. Och vi har även kyrkan här i Öster Haninge. Så det här är ett skifte som är rätt så tydligt i landskapet. Och då ligger den här ägaren med Ribby och den boplatsen vi har pratat om i gården här väldigt centralt. Både under den ena perioden där det är tredelningen och under den här perioden där man kan se den tydliga tudelningen. Ja, lite kort då. Var befinner vi oss? Om vi höjer blicken så ser vi att Haningebygden då kan ju delas in i ett antal mindre territorier eller bygd. Och vi har varit och pratat om det här området kring Västerhaninge kyrka här. Och det är ett större territorium och det finns ju flera andra sådana här. Så trots att man kan tala om en stor bygd så har troligen det funnits mindre territorium inom den som haft inbördesrelationer. Så att från det lilla då till det stora. Och det här ska ju vara järnålder. Tittar vi på bronsålder så är det lite annorlunda. Men vad är tydligt här? Jo, det är att alla de här lite ljusare partierna, det är där den bästa jordbruksmarken finns. Sprickdalslandskapen. Som tidigare då var fyllda med vatten. Havet drar sig undan. Speciellt under bronsålder så det etableras enorma fria ytor. Med bra jordbruksmark i många fall. Och det innebär att de här territorierna kan utkristalliseras tydligt. Och vissa kan växa på bekostnad av andra. Och det handlar ju om att man kan tycka att allting är statiskt. Men det är ju inte. Utan egentligen genom landhöjningen så skapas ju ny odlingsmark. Och den nya odlingsmarken ska fördelas. Och den kan antingen fördelas genom kolonisation. Att man flyttar ut gårdar från de här områdena. Eller så kan det göra genom att de här områdena växer. Och här verkar det vara som att vi kan se egentligen både och. Vissa områden, de centrala, de växer definitivt. Men vissa av de här ytterliggande kan mycket väl vara som en form av kolonisation. Där mindre tidiga etableringar sedan växer till egna enheter. Ja. Då tänker jag, då sätter jag punkt. Bra. Har vi några frågor? Ja. Jag vill tacka som ärad sällskap här. Det här känns nästan helig möte att vi samlas här i heliga Jordbro, Åby och med såna erfarna människor idag. Och jag skulle vilja fråga ni alla som är så kunniga här, var skulle vi kunna ställa nu urfolksstämpel ifall vi ska återställa den för att det ska bli kulturarvplats och själva civilisationen ska inte försvinna, för det har blivit lite väl modernt och lite väl tekniskt allting och barnen behöver verkligen återgång till det här sättet att vara. Och särskilt när vi har så jättestor stor stad. Ja, kan ni yttra er lite grann? Ni är så kunniga.
jag tror att kunskapen om kulturarvet är viktigt, att man kan få in det i skolan och undervisningen. Självklart är det en viktig del att man kan ha kunskap om att vi har nu, ikväll har vi pratat om 8000 års historia och vi kan lägga till 2000 år till då från Kristus. Vi kan ju se hur människor har verkat och levt i det här området, inte bara här, men i det här området i 10 000 år. Och så att det händer att ha en förståelse för det som har hänt i det här området. Och vi har sett globaliteter där människor har utbytt av kontakter lokalt, men regionalt och även i hela, inom hela Skandinavien och i hela Sverige under den här perioden. Och naturligtvis den här perioden som Fredrik och Matilda pratar om, så har jag haft kontakter med folk långt utanför Sveriges gränser. Så ja, det är ju något man måste ha en kunskap om och man måste prata om i skolan. Men det saknas platser verkligen där man kan uppleva det här som ni bär, det här tidsandan av det naturliga levnadssättet. Museum. Men det finns inte någonting här i Haninge. Nej, Stockholms länsmuseum, vi håller ju på att förändras nu, vi får bli digitalt museum. Men på det sättet vill vi nå ut mer. Vårt uppdrag är att vara ute i hela länet, framförallt inte i Stockholms stad, utan framförallt runt om Stockholms stad. Och genom att bli digitala så hoppas vi på att vi ska kunna nå ut mer till alla. Men visst, det skulle ju vara jättebra om man kunde ha levande besökscenter och så vidare. Vi kommer att jobba till exempel med på museet nu med Runriket som är i Täby och Vallentuna. Vi kommer att jobba med något liknande, att vi kommer att arbeta och se och ta fram en besöksmål där man kan ha en förståelse för runstenarna i landskapet. Mm. Ja. Men där på byggnaderna som man sätter upp, för det känns nästan som att man tar med sig sin byggnad om man flyttar sig runt. Det kanske är jättesvårt att veta, men det slår mig liksom det att timmerstockarna där, går att säga någonting om det? Tittar man på hur husen är byggda, snartbyggda hus till exempel, så är det troligen så att är det bra virke så rycker man bara upp dem, använder dem i nästa byggnad. Men då gäller det att de stämmer i höjd, man får inte ha kapat dem för mycket, det får inte finnas röta. Men vi kan ju se på vissa ställen att man till exempel har kärat bottendelen av stockarna. Man kan ha bränt dem. Så att jag tror att den här återanvändningen av hus, garanterat. Sen är det ju så att då är det ungefär med 3-4 generationers mellanrum som man väljer att lyfta upp hela gården, flytta om den, vinkla om den kanske lite till ett nytt ställe. Och det är ungefär med den periodiciteten man har då. Men jag skulle tro att det där med byggnader, de är i princip möjliga att demontera och plocka det man vill ha av det. Resten så... Ja, troligen är att när man väl har ställt dem på plats så går det nog 3 generationer, 4 generationer innan man gör någonting. Därför att huset kan ha en sån livslängd om man underhåller det väl. Men man får ju inte räkna med att liksom taket ligger kvar i 4 generationer, utan det byts ut regelbundet. Väggarna kanske sätts om. Men takrör eller stolpar, det är om de börjar luta, det börjar bli fel kraftfördelning och liksom delar av huset börjar sätta sig. Då får man rikta upp det, kanske byta lite stolplats. Så det är hela tiden ett arbete. Man kan föreställa sig ett hus idag som har stått i 100-150 år. Det är ju inte liksom rakt och perfekt, utan man får fixa med det hela tiden. Så exakt samma sak i den tiden får man förvänta sig. Hur lång tid har du byggt det egentligen? Vad har de bott under tiden när de flyttade? Du menar när man liksom rycker upp byggnaden? Ja. Jag tror att man gör det väldigt enkelt för sig. Man har 3-4 byggnader på gården. Då flyttar man in i en 8 förrådsbyggnad, en ekonomibyggnad eller mindre husen. Och så bygger man om gården och så river man det som sist och sen flyttar man ut. Ja, bygger upp det på nytt. Mm. Det är liksom inte, det är inte mer komplicerat än då. Därför att vi tänker ju gärna att det tar lång tid. Men man bor i ett område där det finns flera gårdar runt omkring. 3-4 stycken. Man har gott om arbetskraft runt omkring. Man får inte se det här som landsbygden
på den industrialiserade landsbygden av idag, där det kan vara liksom kilometer mellan gårdarna. Det är svårt att ha ett samarbete. Det här är ett litet område. Man hjälper varandra. Så jag tror att det är frågan om kanske... Det är 100 år mellan och sådär ändå. Ja, det är ju visst, det är absolut. Det kan ju gå 150 år mellan att man flyttar gården. Men när man väl bygger om den så talar vi inte år för att bygga om den, utan troligen mer veckor för att bygga om den. Om man tittar på idag när man bygger rekonstruktioner. Så att jag tror att det där relativt, det gick relativt smidigt. Mm. Att skjuta en trä här så, när det blir ett sånt, går det att säga någonting om det? Ja, du menar typ stolparna i marken? Ja, men nu var det ju, på den här ritningen så var det ju stående stolpar och så ligger stockarna innanför. Vi måste ha ett väldigt smart sätt att skjuta och ändra när det. Ja. Och det är ju så att vi har kärlframställning, det gör man garanterat genom att bygga smart. Men har man exponerat en trä så är det ju så att vi har kärlframställning från bronsålder och framåt. Och jag garanterar att huvuddelen av den framställningen har varit för att skydda husdetaljer. Och det kan vi se i Uppland till exempel, har man ju grävt flera boplatser där man har kärlframställningsgropar, små sådana, nära husen. Så fort man ska bygga om huset, fixa med den. Så bränner man lite kära och sen nederdelen av stolpar, en trä, allting smörjer man in. Så tänk en kyrka idag med ett sånt där spåntak. Man kommer dit och bara luktar starkt av kära. Så kan det lukta på en gård när man var ny och fin. Om man brände inte så mycket kära på gården, fanns det inte så mycket virke då? Det fanns garanterat inte mycket, men då fick man ju gå långt. Ja, men det gjorde det väl ute i skogarna. Exakt. Men det finns de här små groparna under speciellt den romerska järnåldern och men även folkvandringstid, just att hushållsnära kärtillverkning kan man säga. Så det är för hushållsbehov. Ja, jag tror vi drar lite sträck där. Jag tror vi alla faller. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Fantastiskt. Ja, det är bara det att vi håller på nu och planerar att ta ner stora tallarna i jordbro gravfältet. Ja, och de har ju sugit upp all förfäders stoff. Och de är heliga. Och vi tänker bygga av dem någon slags tempel, urfolkstempel. Och det ni berättade om det här stora huset, det var ju väldigt inspirerande. Men den platsen, det är jättebra yta för att alla tankar att ni kan det här området så väl. Och det känns lite heligt för det är min födelsedag, så jag tackar för presenten. Tack.